Välkomna till IVA. Jag heter Tuula Teeri, är VD på IVA, Kungliga Ingenjörsvetenskapsakademi. IVA är ett samfund av invalda ledamöter som tillsammans står, jag vågar lova, för Sveriges bästa expertis inom akademi, näringsliv och offentlig sektor. Och vi ser oss gärna som en brobyggare mellan dessa sektorer. Vi arbetar brett inom för Sveriges framtid viktiga områden inom tekniska och ekonomiska vetenskaper och näringslivets utveckling. Och det gör vi för att bidra till en hållbar och konkurrenskraftig samhällsutveckling. För att täcka all utveckling som händer i vårt stora land så har IVA tre regionala sektioner. Och idag får vi besök av IVA Nord. Så vi vill välkomna er varmt till moderskeppet idag. Dagens seminarium handlar om den gröna omställningen i norr som tema. Eller framtidslandet som vi har kallat det. Så välkomna allihopa till seminariet. Alla ni som har samlats här på Wallenbergsalen i Stockholm. Eller ni som följer oss på webben. Jag ska strax lämna ordet till IVA Nord. Men tänkte göra några korta reflektioner över temat för dagens seminarium. Ur ett IVA-perspektiv. Och som vi alla vet, den gröna omställningen är den stora samhällsutvecklingen vi har. Och vi delar den förstås med hela världen. Men den här typen av omställning kommer inte att gå för sig själv. Utan det kräver avvägningar mellan olika intressen och hänsyn till olika grupper i samhället. Och de är frågor som IVA vill bidra med, både med kunskap och lösningar. Och inte minst mötesplatser där de frågorna kan diskuteras. I Norr- och Västerbotten ser vi just nu en, kan man säga, kanske provkarta av alla de utmaningar vi måste hantera samtidigt. Och också i hög tempo för att lyckas med den gröna omställningen. Så det handlar om väldigt mycket om samspel mellan teknik, människa och samhälle. Och det är just den utgångspunkten som vi har inom IVA. I stort sett allt som vi gör. Innovationer i form av ny teknik och nya systemlösningar är en förutsättning för att den gröna omställningen ska lyckas. Och de satsningar vi gör i Sverige på den gröna omställningen kommer också andra till nytta. Och den omställningen som pågår i norr är likaså en fråga som är viktig långt utanför regionen. Så det krävs stora satsningar på forskning och utveckling och samverkan mellan akademi och näringsliv. Frågor som alla är centrala för IVA. Så det ska bli väldigt spännande att få ett historiskt perspektiv på denna förändring samtidigt som vi möter aktörer som aktivt deltar i den. Och båda sakerna ser jag verkligen fram emot att lära om idag. Så nu lämnar jag över till dagens moderator Janne Westberg. Varsågod. Tack Tuula, tack. Och varmt välkomna till Framtidslandet 2.0. Expansion och grön omställning i norr. Framtidslandet 2.0, det antyder att det finns också ett framtidsland 1.0. Och det kommer vi komma tillbaka till alldeles strax. Jan Moström borde ha stått här och sagt välkommen på IVA Nords vägnar. Men det kan han inte för han är upptagen. Men han har istället sagt till Niklas Johansson som är hans kommunikations- och hållbarhetschef. Att Niklas, nu får du gå till IVA och berätta om hur det verkligen är. Så det kommer du göra alldeles strax. Men vi tänkte vi skulle säga några ord om IVA Nord och därför har jag bett Birgitta Bergvall Kårebord att komma upp på scen. Varsågod. Du gör det nu ska vi se om vi får på den här micken också. Jo, nu ska vi se om du säger någonting där. Du kan stå där framme typ, så trängas i hörnet där. Det är bara jag som har hamnat här. Jo, till vardags är du rektor på Luleå Tekniska Universitet. Men nu är du ledamot av IVA Nords ledningsgrupp i styrelse, så det är därför du står på scen.
Och då kan man börja fråga dig, IVA Nord, vad betyder det för regionen? Det finns många olika sammanslutningar, många samverkansorgan, men just IVA Nord, varför är det så viktigt att driva verksamhet där? Men jag tror att det är jätteviktigt för oss i norra Sverige att känna att genom IVA Nord så får vi en grupp som har en sammansatt sätt att man tillhör IVA. Man får styrkan av sin egen avdelning. Vad som händer där, de rapporter som gör, de utredningar som gör. Sen kommer vi in då till IVA Nord och då sitter vi med ganska många olika avdelningar och kan diskutera då de utmaningar som vi tycker att just norra Sverige har. Och se då, ja men då så kan man säga, men på vår avdelning diskuterar vi det här, har du sett den här saken? Så att just det där att vi får kraften från IVA centralt, men sen så får vi diversiteten i att vi då kommer från så många olika avdelningar och kan då titta på våra utmaningar, just det vi är, från olika perspektiv. Sen är det ju bara att inse att IVA har ju ett otroligt, otroligt gott rykte. Mm. Som jag tror vi alla som sitter här är väl medvetna om. Och det är ju det också att när vi då tänker att vi vill göra något, vi vill genomföra ett seminarium, ja men då får vi också, vi kan välja ett tema som vi tycker är viktigt för oss, som vi vill arbeta med, som vi vill informera om eller som vi vill få lite tankar från alla er. Och genom att vi då är en del i IVA så får det en annan uppmärksamhet. Så att det är viktigt med de här två nivåerna, tror jag, för oss precis för de andra avdelningarna. Och är det helt dominans av Norr- och Västerbotten eller övriga delar av Norrland finns med? Ja, då, absolut. Vi har ju Gävle bland annat. Så att, men just nu så får jag väl erkänna att det är kanske för en del lite väl mycket Norrbotten och Västerbotten. Så vi kan ibland bli påmind om att IVA Nord är lite större än det. Ja. IVA Nord har ju satt igång ett projekt eller initiativ som ni har kallat för System Norrland. Och det ska vara många olika aktiviteter. Kan du inte berätta lite mer vad det går ut på och hur ni har tänkt? Nej, men vi satt väl och funderade på just det här som jag sa. Varför ha en avdelning? Ja, men det är för att vi vill tänka att det finns vissa saker som vi tycker är extra viktiga, som vi vill jobba med, som vi vill bidra med, som vi tycker är viktiga för norra Sverige och genom det är de viktiga för oss. Så vi vill både bidra till det, men vi vill också ändra för att vi tror att det stärker oss. Och då kände vi att den här omställningen som vi nu alla pratar om så väldigt mycket, den som då brukar kallas den gröna omställningen. Ja, men den är ju en industriteknikomställning på många sätt och vis. Men om vi inte klarar av att göra samhällsomvandlingen parallellt med teknikomställningen, då kommer det här inte att bli bra. Då kommer vi inte att få för det första den möjlighet till att, som jag brukar tänka, totalt skapa ett nytt Norrbotten och Västerbotten. Som inte har kanske de svagheter som vi ser att vi har haft med oss under ganska lång tid. Där en kanske är attraktivitet, men det är också bilden av oss som en råvaruregion istället för en högteknologisk kunskapsdriven region. Så då sa vi det, men hur ska vi då jobba för att på något vis kunna både förmedla vad som händer, förmedla vikten av det som händer, visa att det är någonting som är viktigt för våra regioner, men det är också någonting som verkligen är till för Sverige och för hela Europa. Och då sa, men det här är något som kan binda oss samman. Och då igen, binda oss samman för att det är viktigt för oss, men också med våra olika kompetenser kan vi driva det här på olika sätt. Och då kände vi, men det här är något, för att jag tror vi kände det är jättebra med seminarier och det är trevligt. Men vi vill också känna att den här gruppen har gjort något. Något har blivit annorlunda i och med att IVA Nord finns. I och med att vi träffas, i och med att vi jobbar tillsammans, så har någonting i samhället blivit annorlunda. Vi har skapat en förändring som driver åt ett håll som vi tycker är viktigt. Och då sa vi, det här är vad vi vill prioritera och fokusera på. Och det kör igång på allvar under nästa år. Det gör det. Ja. Tack Birgitta, du kommer tillbaka för du har förberett ett inlägg tillsammans med några andra mot slutet här i paneldiskussionen. Men tack så länge. Tack så jättemycket. Då ska vi se, jag ska stänga av den här så att jag inte får bannor av teknikgänget här. När vi satt ihop det här programmet så hade vi lite olika aspekter som vi tänkte att man skulle ta upp. Och vi tänkte börja naturligtvis med prestationen av LKAB och då tänkte vi att Jan skulle göra det, nu är det Niklas som gör det, men det är ju en av, ska säga, motorerna i den här utvecklingen som vi kommer att få höra mycket mer om och som också sammanfattar mycket av de utmaningar som
den gröna omställningen innebär. Men det kommer du berätta om strax, mer alldeles strax. Men vi tänkte också, som sagt, ge ett historiskt perspektiv. Därför att det är inte det här framtidslandet 2.0. Det fanns ju en diskussion på slutet av 1800-talet och framåt när Norrland expanderade förra gången, höll jag på att säga, med den starka expansionen. Och Sverker Sulin har skrivit om det och han kommer att berätta om det och ställa frågor till nutiden utifrån den historiska analysen. Det ser vi verkligen fram emot att höra. Staten i den här, när det nästan stod som stora jätteinvesteringar som spön i backen, man läste nästan om varje dag, så insåg ju staten att här måste man göra någonting kring den här delen, att det fanns frågor som man måste ta tag i. Och vi kommer att föra två aspekter av det. Peter Larsson var ju regeringens samordnare, är fortfarande regeringens samordnare i Norr- och Västerbotten kring de här industriella etableringarna. Och Elisabeth Backneman som är GD på, ganska nybliven GD på Tillväxtverket, som också haft en viktig roll. Vi kommer att prata med er båda. Sen har vi ju någon som, en ort som ligger i framkant med detta, som redan har gått in i ekluten, och det är Skellefteå. Och då har vi kommundirektören Kristina Sundin Jonsson som vi kommer att prata mer om där. Vi kommer att få veta allt om de sakerna, allt ifrån hur det kändes till hur det är. Intressant, Kristina. Ja. Så kommer det vara. Men som sagt, vi ska börja med... det kommer upp på scen. Varmt välkommen. Tack så mycket. Ja. Du, Niklas, du är hållbarhets- och du är kommunikationschef. Kommunikation och klimat kallar vi det. Kommunikation och klimat. Vi har en hållbarhetsdirektör också med ett lite bredare perspektiv. Okej, okay. Ja, just det. Och det har du inte alltid varit, för du har varit statssekreterare i lite olika omgångar. Ja, jag har varit statssekreterare för handelsfrågor hos Ann Linde på UD och hos Mikael Damberg på Näringsdepartementet tidigare när han var närings- och innovationsminister. Jag har väl spenderat halva livet i politiken, halva livet i industrin och gått lite fram och tillbaka. Ja, och du har varit här på IVA tidigare och pratat smart industri och mycket annat. Nej, men, några gånger har man fått stå här. Ja. Det är alltid lika roligt. Ja. Men nu ska du få berätta om LKAB och lite grann, jag tror att för skildringen av LKAB är ju en nyckel, ett kikhål in i den här gröna omställningen med alla omvärldsfrågor, utmaningar som man står inför och också det företagsinterna. Så du sa så här, ja, hur mycket får jag på mig då? En kvart får du på dig. Varsågod, tack. Välkommen. Tack så mycket, John. Och när vi säger att det blir ju stort ibland när vi gör några saker. Jag kommer ihåg för, ja men det är nästan ganska precis 2 år sedan så lanserade vi vår nya strategi. Svante Axelsson på Sydfrid Sverige sa att han höll på att ramla av stolen när vi informerade honom innan det här. Jag tror att ett antal energibolagsdirektörer runt om satte kaffet i vrångstrupen och undrade vad är det som ni har tänkt ska hända. Men kanske lite bakgrund om hur det här växte fram och en del av de utmaningar man står inför som just också kopplat till samhället och sånt där. Jag tror att ni alla en hel del här kommer ihåg DI:s första sida för några år sedan. Malmen tar slut. Och det där är ju lite viktigt. Hur hittar man en väg framåt? För en gruva tar alltid slut en dag. Och LKAB då, jag konstaterade liksom förra året stod vi för ungefär netto för 0,7% av Sveriges BNP. Det gör något den dag det där tar slut. Det är ju 50-100 000 svenskars hela levnadsnivå bara i första ledet innan det börjar liksom trilla ut. Men då var det fantastiska malmpriser och vi tjänade 20 miljarder efter skatt. Utdelningen till staten i år var 12 miljarder. Så att liksom. Men i alla fall vägen framåt. För vad betyder det för samhällena och för allt det här? Så att gick in ganska ordentligt i det här. Hela grunden till det här, prospektering. Finns det järn i backen? Och det har vi gjort nu under ett antal år och varit extremt framgångsrika i. Vi har idag 4 miljarder ton i mineralreserver och mineraltillgångar. För att jämföra alla de här tonnen, alltså där det går inte att föreställa sig. Men det är dubbelt så mycket som vi har brutit sedan 1890. Som vi då ser att vi har kvar och har en möjlighet att bryta. Eller tillräckligt med järn för att göra järnsvamp, för att göra fossilfritt stål, för att byta ut hela världens bilpark. Skulle man också kunna se om man kan ta vara på den här möjligheten. Men det är ju bara en del, att det finns järn i backen. Därför det där måste ju bli en produkt på en konkurrensutsatt marknad. Och det är en kedja som hänger ihop. Och lite så här, jag ska vi ha klart för oss att vi har ju konkurrenter som lite raljant sagt gräver upp järnmalm med grävskopa. Vi jobbar idag mer än 1000 meter under marken.
Och vi ska ner ännu djupare. Vi pratar ner åt 2000 meter för att göra det här. Och det för med sig kostnadsnackdelar naturligtvis. Och hur jobbar vi med det här? Så vi egentligen grund och botten vill ha upp tre ben. Ganska enkelt. Och nu får jag är ju ekonom i grunden, så då blir det lätt lite ekonomistiskt. Men liksom tre delar. En ny världsstandard där vi jobbar ihop med Epiroc, Sandvik, ABB, Combitech. Hur skapar vi det mest produktiva, effektiva när vi automatiserar, digitaliserar. Se bort och få bort alla koldioxid i den här gruvan. Designen för alltihopa. Människa ihop med maskin. Men någonting som vi behärskar själva. Inom bolagen lite grann mer. Det är utmaningar, det är så här. Men det är liksom, se det som kostnadssidan, produktiviteten. Och bedömer ni att det kanske inte riktigt räcker. För att vara konkurrenskraftig på en framtida marknad. Den andra delen är så att det vi gör idag. Och det vi bygger, om vi bygger gruvan djupare för att få produktion förbi 2060. Ja, men det ska ju vara konkurrenskraftigt om 20 år. Hur ser marknaden ut där? Där klimatfrågan är en avgörande del. Klarar vi inte av den här omställningen och blir av med alla de fossila bränslen som används runt omkring i världen. Och vi är ett företag med en marknad utåt. Ja, men då har vi problem. Riktiga problem. Även om vi har kriget för ögonen varje dag just nu, så är det klimatfrågan försvinner inte. Den finns kvar. Vi måste hitta ett sätt att hantera den där. Men två andra ben i det här då. Som var lite grann vidare. Så vad gör du annars då? Ja, men du ser till att höja värdet på din produkt. Se till att kunderna vill betala mer för det du gör. Det har vi gjort historiskt när vi gick från styckemalm till fines. Fines till pellets. Man har bytt i värdekedjan. SSAB la ner sina sinterverk och vi byggde pelletsverk. Och så fick man ihop det där att det blev en bra kedja då. Gå vidare. Bygga järnsvampen så att man möjliggör för stål. Bolagen att ta bort masugnarna. För i grund och botten där koldioxidutsläppen sker i hela kedjan. Järnmalm med en blandning av järn och syre. Och grund och botten så att vi kör runt idag 7 miljoner ton syre på järnvägarna. Runt omkring. För det är så ser det ut när järnmalmen kommer upp ur backen. Och när man stoppar in den här järnmalmspelletsen i en masugn. Ja, då binder kolet med syret. För att du ska göra stål så vill du ha rent järn först. Annars så blir det inget bra stål utav det. Det blir inget stål helt enkelt. Och det där har vi utvecklat då tillsammans med SSAB och Vattenfall. Teknologin och jobbat många år kring att hur hittar vi den teknologiska basen för att kunna plocka bort syret ur malmen. Med hjälp av vätgas så att du får vatten som utsläpp istället för att få koldioxid som utsläpp. Och varit väldigt framgångsrika i den teknologiutvecklingen. Och våran bild var så att vi ska inte bara göra det här en första anläggning nu här. Det som vi diskuterar med SSAB. Vi ska göra det med hela våran malmbas. Så ökar vi värdet på vår produkt. Så ser vi till att vi framtidssäkrar det här. Ser till att vi får värde i hela kedjan. Och då blir det stora tal. För varje ton järnsvamp vi kan tillverka. Och använda vätgasen. Ja, men då spar vi 1,5-2 ton koldioxidutsläpp på stålverken. När de kan lägga ner sina masugnar runt omkring i Europa. Det blir 40-50 miljoner ton när vi klarar. Det är lika mycket som Sverige släpper ut. Det är den typen av klimateffekt vi kan nå om vi kan göra det här hela vägen och bygga om alltihopa för all vår malmproduktion. Inte skicka ut järnmalm, utan skicka ut järn i världen. Och stål. Så det där är ju lite grann, så det var det andra benet i det här. Och där kommer ju en av de här stora utmaningarna in i det här. Och när vi tog fram vår strategi, nu säger vi att vi behöver 70 terawattimmar el när vi är klara med det här. Det är hälften av Sveriges nuvarande elproduktion. När vi tog fram det här, då pratade vi om 55 terawattimmar, för vi har utvecklat och expanderat planen lite här. Och det är ju en sån här sak som när man sitter så här, men det är ju röd flagg. Röd hand upp direkt. Då pratar vi en tredje av Sverige, det kan du inte få. Men kan man bygga det då? För ska vi bli av med fossila bränslen så måste det byggas ut elproduktion. Det är ju hela elektrifieringen, hela samhället. Det är ju inte bara vi, utan överallt så är det så att ska vi klara av det så här? Och vad kostar det? Och då måste man titta på faktorkostnader och konstatera och pratar med alla de olika leverantörerna. Ja, det är fullt möjligt. Det är fullt möjligt att bygga bort det här och göra det här så att det här inte blir ett kommersiellt problem. För det där sitter vi och tittar på att när man kommer upp i skala det här. Och ja, det tar tid i början. Det är dyrt i början. När vi sitter och tittar på det här om 10-15 år så är det inte säkert att det behöver vara dyrare att tillverka fossilfritt form om 15 år än det är idag. Än en vanligt stål idag. Det är inte säkert, men det beror ju på sådana saker. Pris på koldioxid, pris på el,
pris på gas, pris på kol. Inte helt säkert, men det går att bygga en väldigt konkurrenskraftig värdekedja. I våran bild utav det här. Och har gått in att det här ser vi att vi kan göra, att vi vill göra. Och det ökar värdet på våra produkter med åtminstone 3 gånger. Men det kostar mer att göra. Och framförallt den kostnaden är för att göra el. För att producera vätgas. Och det är vätgasen vi använder i processen för reduktionen. Och se till att den binder med syret så att du får bort utsläppen och du får tillbaka rent järn. Så det är en av de stora. Det tredje delet var ju att hur får vi fler produkter utifrån det? Det är inte bara järnmalm som kommer upp när vi gräver upp i gruvan, utan det är annat också som idag blir till avfall. Och där vi har tagit fram och jobbat med i många år en utveckling av processer för att ta ut en del av det som blir avfall idag. Apatitet, som är ett fosformineral. Separera det och se till att du kan göra det till fosfor till det här för mineralgödselindustrin. Men även samtidigt ta fram sällsynta jordartsmetaller och gips. Och har gått in i en samrådsprocess här nu i Luleå för att bygga en helt ny industrianläggning för ett annat där. Superintressant ur flera perspektiv. Ännu mer intressant nu än om jag hade stått här för ett år sedan. När vi sitter i en helt annan geopolitisk situation. Där EU är helt eller väldigt beroende av import från Ryssland när det gäller fosfor. Vi har gödselmedelsindustrin och hela mattillverkningen i världen som påverkas utav kriget. Och så har vi de sällsynta jordartsmetallerna när vi liksom pratar elektrifieringen och hela vägen fram. Man ska ta som ett exempel att ja, för att göra en elbil och en elmotor så behöver du permanentmagneter. Och i dem sitter det 2-3 kilon utav de här sällsynta jordartsmetallerna. 2-3 kilon till ett värde av kanske 2-3 tusen kronor. Men Kila kontrollerar hela värdekedjan och alla sitter idag och säger det räcker inte. Det vi ser med den efterfrågeökning vi ser i EU fattar vi beslut om att inga förbränningsmotorer får säljas efter 2035. Och EU sitter man nu och är liksom superstressad naturligtvis. Hur ser de här råvarukedjorna ut framför? Jag som gammal handelspolitiker kan väl säga så här. Det här är besvärande för att det behöver inte vara kris, krig och konflikt. För att det ska bli ett problem när det inte räcker till alla. Och värdet på råvarorna eller baserna i det här är så låg i förhållande till alltihopa. Hur ser den regionala värdekedjor ut då? Ja, ska du tillverka elbilar så kanske du måste göra dem i Kina. För det är där man har tillgång till värdekedjan. Så hur vi bygger upp våra värdekedjor framåt ser vi också som någonting extremt viktigt i det här. Där råvaror, material, annat kommer fram. Och det här, när vi tittar på det här så blir det liksom gigantiskt när jag tittar på hela den här omställningen. Som jag sa, 70 terawattimmar el. Hälften av Sveriges elproduktion idag. Och där är vi i tung industri ganska eniga och många andra med oss idag. Vi har till exempel att nu ser vi att regeringen har slagit fast, men vi behöver fördubbla elproduktionen på 25 år. Upp till 300 terawattimmar. För det är det här som behövs för omställning. Ska vi bli av med de fossila bränslena, då måste vi ha elen. Och då är det elektrifieringen av samhället. Och det här går inte att göra utan att man bygger ut elproduktion. Man brukar säga så här, liksom, folk säger att, och inte minst i den här diskussionen, så här, du vill ha låga elpriser. Jag vill ha låga elpriser. Det finns ingen i det här landet som är mer intresserad av låga elpriser än LKAB som ska ha 70 terawattimmar. Två Danmark. Hur ser vi till att vi bygger ut elproduktion i en takt som gör att vi kan säkra att vi får låga elpriser? För att det är klart, det är största kostnaden. Elen som ska tillverka vätgasen är den största kostnaden i vårt framtida produktionssystem. Och där ligger grunden att här har vi ju ett stort problem med acceptansen runt om. För jag tror att här har vi som samhälle inte satt oss ner och funderat på vad betyder det här när vi ska göra oss av med de fossila bränslena. Jo, vi måste elektrifiera hela samhället från alltihopa. Om man tittar på det lite piecemeal, lite här och där. Vi har funderat på det kopplat till elmotorer istället för förbränningsmotorer i bilar och sånt där. Men nu står vi inför att vi ska bygga om ett helt system. Ett helt land kopplat till det här. Och kan vi göra det så kan det inte bara se till att vi kan hantera klimatfrågan, utan det här skapar också jobb i alla led. För det är det vi har sett när vi har suttit och jobbat med våra partners i olika delar. Att det här skapar en affär och tillväxtmöjligheter i varje led. Så man tar bort
en fossil produktionskedja och skapar en ny fossilfri kedja. Där de som investerar i att bygga nya vindkraftverk nu, de får ihop sin affär. Vi som köper elen från dem för att bygga järnsvampsfabriken, vi får ihop vår affär. Jobb och tillväxt. SSAB som kan lägga ner masugnarna och bygga ljusbågsugnar, de får ihop sin affär för att göra fossilfritt stål. Volvo som vill ha det här i sina lastbilar, de ser att de ökar sin konkurrenskraft om de kan få in det fossilfria stålet. Och de andra råvarorna och materialen som behövs i det här. Därför att råvarukedjan är tunga, svåra att ställa om. Det har vi inte sett, inte minst att liksom, ja, ta Cementa. Hur det här kan liksom att se att hur ser vägen ut? Man måste planera det här. Det går inte att bara kasta om från en dag till en annan utan att se att här behövs en plan. Och tittar vi på det här stora så ser vi att här behövs det verkligen en plan. Ska det här vara möjligt så måste vi sätta oss ner från, då måste staten på något sätt ta ett grepp om helheten. Annars så blir det för spretigt. Det blir jättesvårt. Vi kommer sitta här och risken är att alla får sitta och vänta på varandra. Först ska elledningarna vara på plats och elproduktionen. Sen kan man fatta beslut om att bygga och så här. Och hur får du det här? För det blir lite hönan och lägget. Vem vill investera i ny elproduktion om de inte ser att allt det här andra kommer? Och vad händer med samhällena då? Men att det här är lite grann att vi sitter och tittar och ser inför att det är två möjliga spiraler som man kan ha. Antingen så finns det en spiral som går uppåt där vi får tillväxt, vi hanterar klimatfrågorna och Sverige har en av de absolut bästa förutsättningarna här. Vi har malmen. Vi har idag ett stort sett helt fossilfritt energisystem som gör att vi när vi expanderar och bygger ut faktiskt kan använda den till att förädla den vidare. Men om vi får ihop allt det här och mycket av det här kokar ner till tillstånden som jag har blivit en extremt svår situation där jag tror att mycket av det beror på att vi har under 30 år liksom haft en situation där det inte har hänt så mycket. Vi kostar på oss att det kan få ta tid för det finns alltid intressemotsättningar. Allt det här, det kommer liksom en sån här förändring ska vi låta säga, så kommer det märkas. Det går inte att göra utan att det märks. Men det finns stora, stora potentialer. Jag tror att du viftar lite, Jan. Lite smått. Ja. Inte så våldsamt, men lite smått bara. Bra. Nej, men, och också den här förstå att det här kräver det som jag tror att Ola var inne på, men liksom också systemperspektivet. Det är det här vi liksom måste se från samhällets alla aktörer. Ska vi kunna göra det här? Så måste vi ha ett systemperspektiv. För alla de här delarna hänger ihop med varandra. Man kan inte göra den ena utan den andra. Och det är värdekedjor som måste byggas. Där vi ju ser liksom utifrån våran del som visserligen då är väldigt stor. Vi pratar ju om att investera 10-20 miljarder varje år i 15-20 år framåt. Det är inga småsummor och i en inflationstyngd ekonomi och vad vi står. Men vi är ganska övertygade om. Marknaden finns där. Det finns inga alternativ. Vi måste ta den här vägen framåt. Och hur får vi ihop det som samhälle? När det fortfarande är så att vi prövar alla de här sakerna länge. Sätter inte ner foten. Låter så här. Intressemotsättningar kommer att finnas. Och vi måste kunna hantera dem i en helt annan takt. Och där man ser att här funkar det, här funkar det inte. Så att är det en svår uppgift, men kan vi lyckas med det som samhälle så tror vi att vi har väldigt mycket att vinna på det. Och vi sitter verkligen i pole position i norr för att göra det här. Och inte minst då kopplat till grunden i att vi har överskott i elsystemet idag, vilket gör att vi kan börja. Men vi kan bara börja, vi kan inte göra resten. Och risken är att saker och ting faller om man inte ser till att man drar det åt rätt håll ordentligt. Så att väldigt mycket mer elproduktion. Idag är det vindkraft på land. Vi säger att konstatera att vi är väldigt sådär. Vi vill ha mycket el, vi vill ha fossilfri el och vi vill ha billig el. Och det betyder bygg just nu det som är billigast. Just nu är det vindkraft på land. Om 10 år kanske det kan vara möjligt att vindkraft till havs och kärnkraft kan vara konkurrenskraftigt. Det är svårt att säga idag. Men vi kan inte hantera det här genom att sitta och vänta på någonting som kanske blir bättre sen. För ska vi hinna så måste vi bygga hela tiden. För att klara av att bygga så här mycket under de här närmaste 25 åren.
Och där ser vi att det är lite olika saker i norr och i söder. Vad som är lämpligt och vad som behövs. Vi är ett litet specialfall med tanke på att vi konstaterar att vad vi behöver är vätgasen. Det är den vi behöver 24 timmar om dygnet. Det är inte elen, och vätgasen kan vi lagra. Så att i grund och botten så skapar man ett system där du kan ha mer intermittent kraft än du annars skulle kunna ha. Vi kan sitta och producera el när det, eller producera vätgasen när det blåser mycket och priserna är låga. När det inte gör det och priserna annars skulle gå upp, ja, men då kan man koppla bort sig och inte vara den här stora användaren på elsystemet i tider när det inte blåser eller när elpriserna går upp. Så det här är en väldigt intressant modell för hur kan vi skapa det här framåt. Jag stannar där, Jan. Tack, Niklas. Stora på. Du har givit en bra introduktion och en inblick inifrån, ska jag säga, kring den gröna omställningen. Och du kommer tillbaka i slutdiskussionen, då har vi tillfälle att ställa många frågor till dig. Sverker Sörlin, professor på KTH. Du har skrivit om det mesta. Du har skrivit om skidåkning och du har skrivit om bildning. Men du har också skrivit om framtidslanden, och det var din doktorsavhandling som kom när. När var det publicerades? Den kom 1988, den 26 mars. Och, ja, just det. Precis. Det är den. Och just nu är du oerhört mallig över den. Varför det? Ja, därför att den får funka som rubrik här på IVA. Ja, men också så. För, du kanske syftar på att den kommer ut i ny upplaga, ja, snart. Ja, just det, ja. Precis. Det är inte så jättevanligt, tror jag, att doktorsavhandlingar ges ut efter så lång tid. Men det har blivit en sån hås kring den här diskussionen som vi för här idag, att det finns en efterfrågan på att läsa. Ja, och därför så ska du få nu, ska vi se om vi får mer på, om vi händer mer, nej, där ska vi se så. Därför så ska du få berätta om framtidslandet, ge ditt historiska perspektiv. Varsågod. Och där, om du tycker rätt, du gör inte som jag på den, så kommer på den gröna knappen. Den stora gröna med pilen. Varsågod, Sverker. Ja, tack så mycket. Och du hade gett mig 25 minuter, eller hur? Jag fick några minuter fler än Niklas. Så jag får 20. Okej. 20. Ja. Skända oss på slutet. Nej, men så fint. Ja, där hör jag hemma på till vardags. Ja, vi börjar med ett par böcker här från början. Dels ser ni den här gamla boken då, eller doktorshandlingen, som är riktigt gammal vid det här laget. Och sen ser ni att det här ordet, framtidslandet, har redan börjat cirkulera i nya skepnader med anknytning till det som sker i norra Sverige nu. En terminologisk fråga är ju för övrigt just norra Sverige, som alla nu går omkring och säger, som ingen någonsin sa förut. Och så har man övre Norrland och syftar på samma område, Västerbotten och Norrbotten. Och Norrland är det nästan ingen som säger längre. Fundera på det framöver. Det tror jag möjligen hänger ihop med att det är mest just Norr- och Västerbotten som kommer i fråga nu. Medan Gävle, som nämndes tidigare, inte riktigt hör hemma i den här diskussionen. Så att det liksom skett en differentiering. Det kanske inte är jätteviktigt att säga, men jag säger i alla fall. Jag har fler böcker som vi har nyligen varit inblandade i. Jag vill visa dem därför att jag tänker komplettera det här centrala perspektivet med två varv. Lager utanpå, kan man säga. Och det ena är arktiskt. I den internationella diskussionen så är ju norra Sverige då en del av Arktis. Det säger vi inte här i Sverige, men kommer man utanför landet säger man så. Och där för man en lång debatt, och det finns mycket forskning också, om vad som sker där när man utvinner naturresurser. Det har jag själv hållit på med ganska mycket på senare år. Om jag höll på mycket med Norrland på 80-talet, så håller jag på med Arktis mycket på 90-talet och framåt. Och det handlar väldigt mycket, som vi ser, om framtider. Alltså, hur ska framtiden bli i de områden där man ger sig in och gör stora utvinningar av råvaror? Som just det arktiska sammanhanget nästan alltid sker i områden där det inte finns så väldigt mycket annat. Det är inte som att gå till västkusten eller Stockholmstrakten och göra insatser där, för att där försvinner mycket i det stora. Här är det så att de här råvaruinsatserna tar ganska mycket plats. Och också drar till sig mycket uppmärksamhet. Och då finns det framtidsbilder av skilda slag. Det här är liksom en lite extrem sådan, och förstås helt overklig och orealistisk. Men den kan ändå tjäna som utgångspunkt för att reflektera. Det finns olika grupper har sina ideal också. Både när det gäller arkitektur och när det gäller hur samhällen ska vara beskaffade och ordnade. Den här bilden är också en framtidsbild, men en historisk framtidsbild från exakt 100 år sedan faktiskt.
Och jag tycker mycket om den därför att den, ja, den gjordes först och främst, ska jag säga, av en islandsättling som växte upp i Kanada, i Winnipeg, och som sen hamnade i USA och blev en mycket känd, särskilt polarforskare och geograf. Och han ritade en av sina böcker som heter just The Northward Course of Empire, imperiets nordliga riktning, kan man säga. Och han tänkte sig att den var verkligen nordlig, och beviset för detta, han såg detta som vetenskap, det var att om man tittar på temperaturen i de tidiga högkulturerna, sumererna och Babylonien och sådär, så var den väldigt hög. Och han har inverterat skalan här, så att höga temperaturer ner till vänster, och så ser vi att civilisationen, som han kallade för, den vandrar framåt på olika adresser här, passerar Europa, Milano dyker upp, Lyon, Lübeck, lite i Florens och sådär, och så småningom kommer man via Berlin, man kommer till New York, Paris, och så ser ni att Winnipeg ligger högst där uppe, där han kom ifrån, där civilisationen så småningom skulle kanske nå sin kulmen då. Därför att ju kallare det var, desto högre civilisation. Detta var vetenskap för 100 år sedan. Värt att begrunda kanske. Och så finns det en ny diskussion då, The New Arctic, som kom in, man kan säga från 1989 om man vill förenkla. Så startade den diskussionen, och när det kalla kriget, som man trodde då, var slut, så det tror vi inte längre, så fanns det nya möjligheter att samarbeta, och en hel del sånt har också skett i Arktisområdet. Sen har vi den här bilden av framtiden som jag tycker också är väldigt intressant, ritad av Ralf Örsken, som jag betytt så mycket i Kiruna, som har ritat många svenska bruksorter också. Och begreppet bruksort tror jag för övrigt är ett begrepp vi ska lägga på minnet. Jag tror att det har en renässans i de här diskussionerna. Och ni ser hur han har gjort här. Han skyddar den nordliga staden mot hårda nordliga vindar och sätter upp solceller redan 1958 och vindkraftverk. Och dessutom några experimentella ballonger som det skulle bli också på S-Range, som då inte ens var påtänkt 1958. Det var en mycket visionär tänkare. Och så ser ni sporthallar. Det civila livet pågår här innanför murarna, bokstavligt talat. Och det påminner ganska mycket om en renässansmålning från Siena i Italien. Det är bara det att det finns inga vingårdar här utanför, utan det är ett annat näringsliv som pågår. Men vad jag vill få fram med de här bilderna är liksom att tankar på vad det är för samhälle man bygger, vilka platser man odlar och vårdar, är väldigt viktigt och har varit viktigt i diskussionerna om den nordliga utvecklingen. Så här kommer min bok ungefär att se ut. Det är en dummy till omslaget. Den ser väldigt annorlunda ut som ni ser den tidigare. Och försöker lyfta fram olika aspekter. Det är en brittisk konstnär som har gjort den här. Jag har en annan favoritbild. Den här är jättegammal, men det beror på att jag använt den länge. Det är ganska lika idag. Jag vill att vi ska lägga märke till att om man tittar på bruttoregionprodukt, så är förstås Stockholm stort. Men tänk om Norrbotten, och det gjorde det redan innan den här stora expansionen. Det har alltid varit viktigt ekonomiskt för Sverige med de stora råvarubaserna. Västernorrland kommer också högt med sin industri och sitt skogsbruk. Och skulle man ta ett annat mått, exportnetto, så blir det ännu mer gynnsamt för norra Sverige. Man exporterar mera värdefulla saker därifrån än från Stockholm. Men ju närmare man kommer marken, desto mer dyker det upp olika typer av, ska vi säga, spänningar. När man bygger ut den här typen av infrastrukturer och energiproduktion, så är det några som måste stå där nedanför och som kan ha olika känslor inför detta. Man har gjort folkomröstningar på olika ställen. Det visar sig att opinionerna inte alltid är lätta att övertyga. Och ju längre söderut man kommer, desto svårare verkar det vara. Så att det här har också sin politiska geografi. Och tittar man ut i den internationella debatten, så hittar man böcker som den här, helt ny för något år sedan, av en chilenare som förut var i Stockholm här om veckan. Han tittar på hur gruvprojekten runt om i världen ser ut och varifrån pengarna kommer. Och han kopplar det väldigt mycket till våra pensioner, kan man säga. Och framförallt till de asiatiska finansmarknaderna som investerar väldigt mycket i de här projekten. Det är väldigt mycket kapital ute och arbetar och vill få avkastning. Så att efterfrågan kommer inte alltid från, så att säga, marken, utan den kommer från kapitalmarknaden på andra ställen. Också någonting att ha med sig i bilden. Och då finns det, ju närmare mark man kommer, också många människor som tycker att det här inte är kul alls. Och protesterar mot olika inslag i den här utvecklingen. Jag tror personligen att det är en ofrånkomlig utveckling att man har de här typen av spänningar. Men det gäller att liksom bygga in dem. När vi är ännu ett skede när vi kan påverka utvecklingen någorlunda, så finns det skäl att ta in hela det här
perspektivet. Och det kan, den här protesten behöver inte utföras av Samer och Greta Thunberg, utan den kan utföras av Trump-anhängare i Appalackerna. Det är så att säga olika typer av strukturella omvandlingar. En del råvarunäringar är på tillbakagång. Det är jobbigt för de drabbade. Och då röstar de på Trump för att behålla kolet. Men det kan också precis tvärtom. Här handlar det kanske om en grön omställning. Men på marken finns det ändå människor som drabbas. Det här blir till slut politik, hur man än vänder sig och vrider sig. Så att det ska vägas in liksom i ekvationen. Och politikerna, här bara ett par exempel, de kämpar i sina roller, ibland ganska svåra roller tror jag, för att de måste hålla sig väl med så många som möjligt, även när det nästan är omöjligt att hålla sig väl med dem samtidigt, men de gör det de kan med fighting face. Och diskussionen om det här kommer igång, råkar jag hitta på nätet, någonting jag själv pratade om i någon podd där, om energiproduktion. Jag märker också hur vi som jobbar med den här typen av frågor och tänka liksom på samhällsutvecklingen, vi får liksom också träda in i delvis nya roller och mäkla och förhandla och diskutera och presentera nya perspektiv. Och det är som det ska vara. Lite historia var utlovat, och vi kan gå tillbaka först till 1500-talet. Det är en lång tradition att betrakta de nordligaste delarna av Skandinavien som inte bara råvarurika utan som väldigt viktiga när man ska göra stora saker, som vi försöker prata om här idag. Och Olaus Magnus på 1500-talet, han ritade denna, eller lät rita, denna karta marina. Det var i propagandan mot de stora, inte minst påven, krafterna nere i Europa, så skulle man ha bra propagandamaterial. Och det viktigaste man kunde visa då, det var att det fanns guld, och det fanns silver, och det fanns skogar, och det fanns annat som man kunde, och det, helst skulle då påven agera så att det blev katolskt igen här uppe, för det ville Olaus Magnus, och hans bror som hamnade i fängelse för det. Men det klarar sig Olaus Magnus ifrån. Och när man går fram då till den period som min doktorsavhandling omfattar, så var det ju framförallt skogen som expanderade, uttaget av skog, för det fanns stora marknader i Europa. Och kring denna råvaruutvinning så uppstod det ganska snart en hård debatt, därför att metoderna var inte alltid så trevliga. Och baggböleri, ett ord som många svenskar känner igen, det hade med skogsstöld att göra, lurendrejeri. Och redan på den tiden fanns det kalhyggen, och vad som skedde var ju att de som hade tillhandahållit skogen, det var ofta bönder som hade fått den tidigare av staten för att de skulle odla upp norra Sverige eller Norrland. Och när priset steg på den här skogen och kunde få lite mer pengar, då köptes den upp av bolag, och bolagen exploaterade sen skogen. Och det var många som återigen på marken började tycka att nej, men det här gav inte oss så mycket tillbaka som vi hade hoppats på. Och då blev de väldigt arga. Och så fanns det också tidningsmän och journalister och intellektuella som deltog i debatten. Och det kom ut massor av böcker av den här typen. Den kallas för indignationslitteratur. Mycket sånt som jag läste för att liksom förstå den där debatten. Och man kan säga att det bildades huvudsakligen två läger. Och jag tycker jag ska ägna en minut åt att presentera de här två lägren, därför att jag tror att man lär sig en del på att förstå vad det var. Och kan man säga att i det ena lägret fanns, man kan säga, de som tyckte att det var viktigare med jordbruk än med skogsbruk, kan man säga. Gick det med jordbruk än med industri. Och argumentet för att man skulle vara för jordbruket, det var att då bodde folk där. Och när folk bor på ett ställe och lever och verkar, och framförallt odlar jorden som är så patriotiskt, då får man ett gott samhälle. Det fanns en stor tro på detta. Vilka var det då? Ja, det var bland annat var det konservativa krafter i samhället. Både i riksdagen och i debatten så var det konservativa krafter. De tyckte att det var bra att man inte bara var industriarbetare, för det var ansågs farligt. Det blev för mycket män också, så koncentration av män. Sen var det också på vänstersidan ganska många som tyckte att det här var en bra idé. Och så fanns det socialdemokratin som redan då var på väg i slutet av 1800-talet att bli en stor kraft. Den var kluven, som den har varit i många sådana här frågor. Så att de hade en grupp som tyckte att jordbruket var viktigare. Och så fanns det då de som trodde på industrin. Det var liksom det andra lägret. Och det var ju förstås industrialisterna själva. Skogsindustrin i första hand, men även andra industrier. Och stora delar av socialdemokratin som tyckte det här var en bra idé. Och så sen fanns det de, ska vi säga, mer generellt marknadsliberala och industriellt orienterade krafterna. Och den här debatten formerades och pågick i flera årtionden. Och om man skulle säga någonting om hur det slutade då, så skulle man kunna säga att det som verkligen blev av på lång sikt, det var inte jordbruket. Det har haft en ganska marginell ställning. Men industrin lyckades med sina planer. Och när sen den här framtidsdrömmen om Norrland, framtidslandet 1870-1920 till första världskriget ungefär, när den
ebbade ut, så var industrin kvar. Och den har fortsatt att verka genom hela 1900-talet och varit ganska framgångsrik i den rollen. Alltså den har upprätthållit råvaruproduktionen. Och en av de stora aktörerna har vi just hört, LKAB, som ju grundades då kring sekelskiftet 1900, när järnvägen till Narvik hade dragits. För det krävdes mycket infrastruktur. Och det är en annan faktor här när vi pratar om staten. Staten var ganska så aktiv under den här perioden. Den insåg att det måste byggas järnvägar. Och den var också aktiv i ett senare skede under 1900-talet, när det var väldigt många kriser och väldigt mycket stagnation i norra Sverige. Så ställde staten upp i en annan roll, nämligen att bygga ut välfärdsstaten och se till att det fanns distributionssystem. Som man redistribuerade inkomster som gjorde att även de som levde i bygder med svag ekonomi kunde fortsätta att leva där. Det blev ändå väldigt mycket utflyttning så småningom. Men det har funnits en stor roll och olika roller för staten under hela den här utvecklingen. Det är värt att komma ihåg. Och då kan man säga att om man tittar på olika grupper. Ja, till att börja med, terrängen i sig själv. Det var glest med människor. Man hade drömmar. De stora jordbruksfantasterna pratade om att man skulle kunna tänka sig miljontals. Jag citerar nu en skrift från den tiden, små pamfletter man gärna gav ut. Miljontals självägande jordbrukare. Det ska bli ett Europas Kina i norr. Det var ju förstås helt orealistiskt redan då. Men det vittnar om debattens intensitet på något sätt. Sen har vi då samerna som är en bild där till höger. Vad hände med dem under den här debatten och den här perioden? Väldigt lite hänsyn till samerna. Det fanns ganska många röster i pressdebatten som tog upp deras sak. Och en del av de här romanerna som ni såg tidigare, de kunde tala för det samiska. Men det fick egentligen inte så stort gehör på det politiska planet och på det reella planet. Så de hade själv att vara besvikna. Och under 1900-talet har deras röst kontinuerligt förstärkts. Och på sista 10, 20, 30 åren accelererat. Och det har skett i samspel med liknande grupper över hela jordklotet. Det som brukar kallas för den fjärde världen ibland. Så man måste se det i ett brett internationellt perspektiv. Och det finns kolossalt mycket att lära utav andra länder, till exempel Kanada. När det gäller hur man handskas med råvaruprojekt i minoritetsfolksregioner. Ja, den här bilden är en alldeles vanlig bild av någonstans i norr. Jag tror den här är från Malmberget faktiskt. Och vad jag vill visa med den, den är ju tämligen alldaglig och inte alldeles ny heller. Det är att det här är ett samhälle. Det här kan man faktiskt leva. Och det är faktiskt värt att säga. För det finns väldigt många andra sätt att utvinna råvaror i den arktiska regionen. Där det inte alls går att leva. Där man bara flyger in och sätter sin plåtbarack. Och sen går man ut och jobbar i 18 dygn och sen flyger man hem igen. Så är det också i Australien. Så är det på många ställen i världen. Skandinavien utmärker sig positivt i relation till hela övriga Arktis i stort sett genom att vi har fungerande samhällen på väldigt höga breddgrader. Och det är en kombination av många saker, men inte minst det som jag redan har sagt, statens roll. Någon har tänkt och någon har handlat och någon har betalat för att ha samhällen. Det är ganska viktigt. Och Norrlandsjordbruket, det hade också sina vetenskapen hade en stor roll i båda de här lägren i debatten. Det är också viktigt att betona. Frans Kempe, som var en ledande företrädare för skogsindustrin med Modo och allt det där. Han hade egna forskare som arbetade för honom. Duktiga forskare som la fram olika teser och böcker och sånt där. Och de talade förstås för hans sak. På motsvarande sätt hade jordbruksopinionen sina forskare som gillade dem. Och de samarbetade, man skulle odla bär i Norrland och man skulle utveckla. Man startade en forskningsstation i Öjebyn till exempel, en också utanför Umeå. Och forskarna kom sen upp och såg hur man kunde göra det här. En etnolog som heter Åke Kampe som i slutet av 40-talet skrev en avhandling om marginella jordbruk kan man säga. Ja, och då kommer jag in på någonting, det här är lite engelska då, men ni kan ju sånt. Det jag skulle vilja kalla då för den ansvarstagande fennoskandiska staten. För det gäller även i Finland, det här, den här iakttagelsen. Alltså, man kan prata om en integration av norra delarna av landet. Det var inte bara en koloni. Det fanns en debatt om det var en koloni. Men det är viktigt att betona att den här integrationen i övriga Sverige. Med infrastruktur, med kommunikationer och kontakter. Och att man kände att det var ett politiskt ansvar att ta hand om denna region. Det är en viktigt perspektiv att tror jag ha med sig. Och att det fanns en både social och territoriell ansvarstanke då. Och jag har just gjort en jämförelse med
andra länder, så behöver jag inte göra igen. Nu, om man skulle karakterisera staten på senare årtionden då, så skulle jag vilja säga att jag inte är lika säker på att staten vill göra det här som man gjorde under 100 år. Det är en annan stat vi ser idag. Och en del av karaktäristika på denna stat ser ni här. Det är mer en opportunity-driven stat. Den vill gärna se att så att säga, företagen är där, kapitalismen utvecklas och genererar saker. Den vill gärna se att resurssektorerna utvecklas. Den väljer gärna sina olika resursbaser och den söker liksom komparativa fördelar med andra länder. Den gillar nog mycket av det som, det tycker jag allt tyder på, det som sker i norra Sverige gillas av staten. Men hur mycket är staten beredd att göra själv? Det är en fråga som jag tycker inte riktigt har något tydligt svar. Och tittar man igen då på den moderna så att säga, utvecklingen de sista 60-70 åren i norra Sverige, så har det varit väldigt mycket kritik. Här är några bilder av en fotograf, nu avliden, Sune Jonsson, som sitter där, som jag samarbetar väldigt mycket med, bland annat i den här boken. En fantastisk fotograf, Hasselbladspristagare med mera. Och det är väldigt mycket före efter. Och det här tror jag också är viktigt att ha med sig när man går in i den här diskussionen. Väldigt många i norra Sverige, de började så här, byggde upp små jordbruk, förblev ganska fattiga, men de ville ändå göra någonting och de trodde på de löften de fick. Men efter några årtionden, så när man har blivit vuxen och kommer tillbaka, så, det man, så ser det ut så här. Det jordbruk man en gång byggde upp, det är igenvuxet alltihopa. De gamla kraftverkssamhällena som ju befolkas av flera tusen människor är också övervuxna. Det är någonting med det här minnet och det här arvet som behöver kraftiga motbilder, tror jag, för att man ska lyckas med 2.0. Ja, på samma sätt som det finns en Sune Jonsson som skildrar den typen av tillbakagång, så har det funnits andra som har varit desto mer entusiastiska inför den här stornorrländska utvecklingen. Och en som jag själv har intresserat mig för ganska mycket är den här mannen, Ludvig Nordström, författare från Härnösand, som skrev massor av böcker där han hyllade all industriell utveckling. Järnvägsbroar och krigsskepp är det vackraste ett öga kan se, säger han. Grått är min färg framför alla. Han älskade industrin så till en grad att han kunde tänka så. Han bodde faktiskt en lång tid på ett fartyg till havs för att skriva om hur det var och sådär. Men, och han gjorde ju berömda Norrlandsreportage och skrev även Lortsverige. Han var ju en sorts patentmodernist, kan man säga, som aldrig heller såg några problem någonstans. Så småningom gick det inte så bra för honom, men det är en annan historia. Vi kan inte prata längre om honom. Vi närmar oss slutet här, tror jag, eller hur? Ja. Jag har en klocka där upp också faktiskt. Jag ska säga några få saker till. Jag ska säga att framsteg är ett ord som vi nästan inte använder längre, som ni kanske har tänkt på. Det var något ord man använde i förra århundradet och förrförra. Jag tycker vi ska försöka tänka på framsteg igen. Jag tycker vi ska återuppväcka detta ord från de döda. Och då ska vi undvika det som min kollega på Södertörns högskola, en idéhistoriker som heter Bernt Skogdahl, nu pensionerad, har sagt om, talat om en del böcker på senare år. Nämligen ett äldre framsteg som på något sätt var automatiskt. Jag skulle tro att om man tänker på IVAs första 60 år, så skulle man säga att här fanns ett tro på ett automatiskt framsteg. Alltså det skulle bara komma, fortsätter man att investera och bygga ut industrin och så var framsteget automatiskt. Det sambandet är i hög grad brutet. När man nu gör investeringar och bygger gruvor av den typ som ni såg, som där chilenarna hade skrivit om, så är det inte säkert att man förknippar det med framsteg längre. Det beror på hur det sker. Man kan göra detta bra, man kan göra detta dåligt. Ibland är det rena plågan att ha en gruva hos sig. Allt beror på. Och det gör att vi ska liksom, när vi tänker på framsteg, vilket jag tycker vi ska göra, ska vi fråga oss själva, är detta framsteg det vi skapar? För vi är inte, även om vi har hört massa bra argument här från Niklas, kan man säga att vi är inte tvungna att göra så mycket egentligen. Det finns val att göra, och till slut blir det också val, politiska val av detta. Och sen behöver vi tänka på förlust. Nu ska jag citera en amerikansk statsvetare som tillhör de mera ledande nu för tiden, som har skrivit väldigt mycket om förlust. Och jag tror att om man ska förstå det politiska landskapet idag, ska man läsa en mening som den här. Subjekt, alltså sådana människor kan man säga, som fortsatte att längta efter något bortom det rådande, men som hade förlorat övertygelsen att en genomgripande förändring var möjlig. Sådana människor finns det ganska gott om nu för tiden. Och de blev väldigt arga och besvikna, och de röstade därefter. Så att det är liksom... Och de gör det i alla möjliga länder. Vi ser mycket av det politiska landskapet drivs av den här typen av sentiment. Får man här emot sig när man gör såna här satsningar, så har man det jävligt jobbigt helt enkelt. Och då får man återigen sluta det i ett val om vad vi ska göra och vilken väg vi ska gå. Och då tänkte jag skulle runda av med några frågor och iakttagelser. Och då tror jag att den första frågan är, om man liksom ställer frågan,
vad är vi till för? Vi vill gärna, om jag har ett liv så vill jag gärna leva mitt liv för mig. Liksom, ja, det ska vara bra för mig. Och ställer man frågan till Stockholm, vad är Stockholm bra för? Vilken jäkla dum fråga. Det är klart att Stockholm måste få finnas och sådär. Men om Norrbotten kan man då ställa den här frågan, vad är Norrbotten till för? Och det verkar som att det går att, så att säga, tänka sig att Norrbotten är till för något annat än Norrbotten själv. Till exempel för att näringslivet ska blomstra, eller för att en grön omställning ska klaras i resten av världen, eller att folk ska bli lyckligare i Kongo. För att vi inte behöver bryta vissa mineraler där, utan kan bryta dem i Norrbotten. Alltså det är ett sätt att ställa frågan som är väldigt mycket över huvudet på de flesta. Så därför ska man tänka på den frågan. Och så ska man tänka på det här lilla ordet i slutet där som vi kallar för samhälle. Och som jag har pratat om också med framsteg och framtidsbilder. Det är samhällen vi pratar om. Att det sen finns, så att säga, lösningar på samhällsproblem också. Och då ingår, det är självklart. Och sen ingår det här med levbarhet. Jag tror väldigt mycket viktigt. Ska människor vilja jobba så måste man ha samhällen att leva i och platser att bo på. Och en del av detta gjordes faktiskt rätt förra gången. Och en del bra bilder, som Erskins till exempel, har skapats under mellantiden. Men det där är minst lika svårt att fixa som det svåra redan som Niklas har pratat om. Och det är väl därför vi är här ikväll. Tack. Tack. Sverker, du kommer också tillbaka i slutdiskussionen, och för det finns mycket att diskutera av det du har sagt, och det väcker mycket tankar. Ni som ser oss på webben, det finns en chatt där ni kan ställa frågor. Händer någonting på chatten, Staffan? Nej, det händer ingenting på chatten än så länge, men det kommer säkert. Peter Larsson, välkommen upp på scen. För några år sedan fick du ett samtal om att du skulle bli regeringens samordnare för företagsfrågor i Norr- och Västerbotten. Nu ska vi se den här som du ska få klicka fram. Så. Ja, just det. Men det här är... Jag kan tala om dem också. Där, så gröna sen. Jo, ja, där ser man. Ja, det kommer att bli en eftersitt sen för er. Så vi kommer ner efter minglet och då kommer Sverker att ta de bilderna. Peter, du fick i alla fall ett samtal om att du skulle bli samordnare. Vad tänkte du då? För kul för att säga nej. Ja, bra. Mm. Och hur kul blev det? Mer än kul. Varsågod. Framförallt väldigt intressant. Ja, och det är därför, nu ska vi se om jag... Alltså den stora pilen. Sådär. Alltså det bara blev så här, jag kallade det hela den period vi befinner oss i nu för slutet på början. Och det är ett stulet citat. Men det här som jag ska prata om nu, det är då 2 års närkontakt med norra Sverige. Norra Sverige. Och den gröna omställningskonsekvenser för hela samhällsomvandlingen, omställningen, bra begrepp. Och det är ett berömt citat, det är Churchill. Och det är när man filosoferade över om det var slutet eller början eller vad det var för någonting. Och just det som jag upplever just nu, det är då slutet på början. Och då är perioden 2017 till 2022, om vi definierar den som början och vi befinner oss här nu, då är det väldigt mycket som har kastats upp. Det är många olika saker som har ställts på ända och man har fått pröva massa saker. Men då kanske vi vet lite bättre nu hur man ska hantera. Och det är det jag ska prata om nu. Och det börjar ju här. Och jag hade ju förmånen att vara med när IPCC bildades i Sverige 1988. Första konferensen i Sundsvall. Där inte så många pratade om klimatfrågan. Men här är då COP21 som det så vackert heter i Paris. Som blev lite grann ett genombrott när det gällde åtgärdsplaner. Även om man fortsätter att kriga kring olika innehållsmässiga åtgärder. Men framförallt ska jag säga, här var vändpunkten när klimatfrågan fick plats i styrelserummen. Där näringslivet tog sig an frågan och började springa väldigt fort. Och det är egentligen bakgrunden till när vi går in och tittar på vad är det som har hänt i norra Sverige. Och varför pratade man om ljuset från norr och så vidare. Och då är det sammantagna antalet av investeringar som dessutom är extremt stora. Det började med Northvolt och Hybrid. Att bara komma på tanken att förlägga en jättestor fabrik till norra Sverige, till Skellefteå. Eller idén om att framställa fossilfritt stål som Niklas pratade om förut. Där var som man sa...
jag som är kemist, att man ändrar lite grann i systemoperationen och tar stegen lite annorlunda, men göra det på ett bright sätt och säga, nej men vi skapar det här, vi skapar hybrid. Och det var två, vad ska man säga, väldigt direkta signaler till samhället, till industrin, så här, det kommer att hända saker. Vi har Boliden som har tuggat på väldigt länge i norra Sverige, fyller 100 år nästa år. Och de heter dessutom New Boliden idag. Och jag kan säga att jag mötte dem på 80-talet. De är annorlunda idag, inte minst när det gäller miljöhänsyn. LKAB som Niklas berättar om. Och där ska jag säga, det är den långa sikten. Och det är den nedersta figuren här. Alltså att våga ha perspektivet 2060. Det var en annan signal. Och sen så var det några som sa att ja, men ska vi inte bygga ett nytt stålverk från grunden? Och den idén chockade rätt mycket också. Och sen är det annat som har kommit till också. Och jag har bara nämnt några där, att återöppna en koppargruva, grafitbrytning, fosforn som Niklas berättade om. Ett antal olika saker. Och det är det här som sammantaget sätter den här bilden. Och det var det som fick mig i mars, när jag har gått 3 månader uppdraget, att vända på Sverige. För vi tänker väldigt mycket i bilder. Den har blivit lite ikonisk faktiskt. Så den är inte så svår egentligen. Men det är ju lägsta arbetslösheten i både Västerbotten och Norrbotten. Den högsta investeringstakten. Niklas visade BRP och så vidare. Och ibland behöver man, inte minst när man ska nå de här finansiella instituten i kvarteren runt här, visa på vad det faktiskt är som händer. Och det är väldigt, väldigt dramatiskt. Vad gör då en samordnare för någonting? Jag kunde inte hitta en bättre bild än det här. Kopplar samman människor, och under mitt uppdrag så har jag genomfört 2500 möten drygt. Inte samtal utan möten. Därutöver en rad olika samtal. Men de här växeltelefonisterna, de representerar någonting annat också. Det som vi är dåliga på i samhället idag. Och det är överhörning. De tjuvlyssnar ju. Så in i bänken. Och vi är dåliga på att tjuvlyssna mellan sektorer. Och framförallt de olika, vad som man säger, departementala strukturerna och sen till sina myndigheter. Men det behövs, och det har visat sig i andra sammanhang. Vi hade nyligen samverkansprogrammet för kompetensförsörjning och livslångt lärande, där man fick, vad man sa, samarbeta över bredden. Tjuvlyssnandet är bra. Och utöver alla de här mötena så har det också då blivit konkreta resultat av olika slag. Och jag skulle lyfta fram några utav de här. Den första är då eleffektsfrågan, och den är ju oerhört viktigt att det är rätt plats som effekten ska befinna sig på. Det är det planeringsparadigm som faktiskt Svenska kraftnät ändrade förra året. Det låter väldigt torrt och tråkigt sådär, men de gick från sekventiell planering till parallell. Det betyder att man gör ett risktagande, men när det är bråttom, om man gör tillståndsprövningen parallellt med upphandlingen, ja då vinner man ju väldigt, väldigt mycket tid. För mig i mitt uppdrag har detta också varit en murbräcka gentemot andra myndigheter och andra konstellationer. Nämligen, kan de förändras så kan säkert ni också. Sen kom då en stor investering, och det ska heta, Emily, vad är det nu heter? Norrlandskusten. Norrlandskusten heter projektet. Men 8,4 miljarder kronor. Det andra som är också intressant, och det är ju vår transportinfrastrukturplanering som är oerhört effektiv i Sverige. Vi har 10-årscykel och sen så lägger vi på 4-åriga investeringsperioder i detta. Och det baseras helt och hållet, kan man säga, på historiska data. Vilket innebar att när vi fick den här explosiva utvecklingen i norra Sverige, ja då stämde ju inte den. Och där gjordes då ett tilläggsuppdrag till Trafikverket så att man tog fram, som jag sa, förslag på ändringar som vi som nu såg i form av den nya planen från i juni. Vi har jobbat med arbetskraftsfrågan i många sätt. Det finns härliga klipp från 60-70-talet. AMS, alla måste söderut. Men här, nu ska alla norrut, och då ändrade Arbetsförmedlingen sitt uppdrag, har då precis kommit igång med ett kontor i Skellefteå. Miljötillståndsprocesser. Och det kommer jag tillbaka lite grann på slutet. När jag började uppdraget så var det väldigt många som sa att vi måste ändra lagar. Det tar för lång tid med tillståndsprocesser, och det är rättsosäkert och annat sånt där. Parallellt med mitt uppdrag har pågått en rad andra utredningar också. Och vad vi kan se är att processerna är mycket viktigare än paragraferna. Om man ska spetsa till det. Nämligen prata med varandra på förhand. Carina Sammeli, kommunalråd i
Luleå, hon sa att man måste till och med prata före samrådet så att man förstår varandras avsikter med olika saker, att man kan ta fram underlag. Och här fanns en särskild ett utredningsuppdrag som också gjordes med Länsstyrelsen Västerbotten som sammanhållande. Vuxenutbildningen, där har hänt väldigt mycket, och bostäder. Eva, var sitter du någonstans? Där sitter du. Jag har fått en kollega, Eva Nordström, som är bostadssamordnare. Men där också vad som alltså andra hade satt igång saker, att våga titta på det nya byggandet i norra Sverige. Hur kan vi göra det särskilt attraktivt? Om man ska teoretisera kring lite grann det här, så pratar vi, jag är ju ingenjör och finns här som ledamot i IVA också, men vi pratar ju gärna om den inkrementella utvecklingen, alltså den stegvisa. Gunnar Wetterberg, han, i hans bok Ingenjörerna, så hyllar han ju formidabelt det inkrementella arbetet, dagliga gnetandet. Men så har vi också det disruptiva, alltså när det gör en plötslig förändring. Och det är det vi ser på massa olika ställen idag, och det är det vi ser i de här industriella investeringarna. Men det skiljer sig då från samhällsomvandlingen. För alla de här nya verksamheterna som bygger upp, antingen så finansierar man med eget kapital eller så lånar man på den internationella marknaden, och så sätter man framtida försäljning, de framtida kontrakten till Volkswagen och Mercedes och Volvo och andra som pant för detta. Men den offentliga kan inte bete sig på samma sätt. Det är en hägrande skattekraft som kommer genom fler människor, men man har inte pengarna direkt i handen för detta. Så denna time lag, den är, skulle jag säga, en av de svåraste hindren för en bra expansion och nyetablering. Här är också vårt sätt att hantera industrin. Många av er har den åldern att ni upplevde svenska varvsepoken och när varven försvann från Sverige och därmed också påverkade hela stålindustrin. Då jobbade man mycket med förstatliganden. Det var ju Nils G. Åslings otacksamma uppgift när han tillträdde som statsråd, att hantera svenska varv och allt vad som var där. Man övergav det, gick över på en helt annan politik som handlade om att öka omställningsförmågan. Och de som blev centrala i detta blev ju då arbetsmarknadens parters olika trygghetsorganisationer. Plus då lite annat, och här har jag illustrerat det med Saabs fabrik i Trollhättan. Och Trollhättan mår mycket bättre idag trots att Saab är borta. Och vad vi lär oss nu, det är att nyetablera. För det är stor, ska jag ta, nej, hur bladdar jag där, går tillbaka så. Vi lär oss väldigt mycket. För det, man bryter stagnation. Om vi tittar på den här kurvan, 1970, så var faktiskt Skellefteå den största staden i Västerbotten. Och sen kom Northvolt till Umeå, nämligen Umeå universitet, och etablerade sig där. Och har då vuxit organiskt sedan dess. Och nu kommer det riktiga Northvolt till Skellefteå. Och då kommer en kraftfull men mycket snabbare expansion. Det man har gjort i Umeå på under 40 år, kanske man ska göra i Skellefteå på 5 år. Och det är också ett nytt spänningsfält som skapas. Vad jag har mött i mitt uppdrag, det är inte bara stål och batterier och gruvor och sådana saker, utan det är alla andra som vill vara med där det händer något positivt. Alltså där det inte är nedgång, utan där det är uppgång. Och det vill man vara med. Och det där har vi inte sett effekterna av ännu. Men efter alla dessa olika, vad ska man säga, aktiviteter som jag har haft för mig och träffat och koordinerat, så är det ändå ett antal olika övergripande slutsatser som jag vill dra. Det första är att de här projekten, de måste lyckas. Hela Sverige är surrade vid masten. För att lyckas man inte med detta, ja, då kommer det att föda andra, vad ska man säga, negativa aspekter. Nu tror jag inte det är så överhängande, för det är mycket av det som är stabilt. Det här är inte så många liksom vill lyfta fram ibland. Det är inget stålverk 80, utan det är drivet fram på annan grund. Men det finns andra faktorer som vi måste lyckas med. Till exempel att inflyttningstakten måste öka radikalt. Och när det gäller investeringar och annat, så måste vi gå i takt för att göra detta möjligt. Vi måste också ha ökad flexibilitet i systemen, inte vara så rigida. Och titta den här överhörningen då som växeltelefonisten stod för. Och vi måste skapa fler forum, för det är komplexa processer som all sån här snabb expansion etablering handlar om. Och eftersom Elisabeth ska upp strax,
Vi måste bygga vår kapacitet för att möta framtida händelser. Och det är det här vi ska undvika. Det är fly-in, fly-out-samhället. Det är giftigt i många olika avseenden. För kommunerna, för människorna och för företagen. Och därför befolkningsförsörjningen är nummer ett i det kommande arbetet. Nämligen att öka takten i hur människor flyttar in från massa olika delar. Från andra delar av Sverige, från andra delar av världen. Eller de som redan idag är verksamma, hur man förmår dem att stanna kvar. Det här är en bild från 1980 i Skellefteå, du känner igen den säkert. Utbildningen, ett fantastiskt nytt utbildningssystem som håller på att växa fram. Som är också gränsöverskridande, inte så sektorsindelat i vuxenutbildning, yrkesutbildning och högskoleutbildning. Och där också goda resultat har vunnits idag. Hela transportkapaciteten, här är från olyckan, det var förra året någon gång. När Malmbanan stod still ganska länge. Vi ska tänka nu att vi fördubblar volymen på Malmbanan. Och den måste då förstärkas. Den byggdes framsynt på 1800-talets slut. Norrbotniabanan som kan förse hela kuststräckan med då en växande befolknings- och arbetsmarknadsregion. Vindkraftsutbyggnaden, jag tror det är nästan samma bild men jag har tagit den själv faktiskt, Sverker. Det är från markbygden där man lyckades i samförstånd faktiskt bygga den här. Så där man hade en samsynning mellan samebyarna och vindkraftsproducenterna. Och det måste vi ha med oss för det fortsatta. De här rörledningarna som illustrerar här nu. Ingen hade en aning om att vi snart ska bygga vätgasrörledningar. Och jag brukar sträcka upp ett varnande finger. Vi måste se till så att all regelverk finns på plats. För tänk den dagen när brandchefen i Älvsbyn säger nej, det är för farligt, vi kan inte dra här. Utan det regulatoriska måste också finnas. På samma sätt när det gäller vindkraftsutbyggnaden. Och vi måste hitta en annan formel för samexistensen. Och då tänker jag särskilt på rennäringen. Men också andra intressen. Och jag tror faktiskt vi mognar till detta idag. Samhällsplaneringen. Livet mellan husen och husen i sig. Där väldigt mycket händer. Och Kristina kommer säkert att berätta om hur man springer i kapp idag när det gäller bostadsbyggandet. Men också göra det så att det blir attraktivt för framtidens boende. Eller som Eva brukar säga att vi kanske ska fråga de som ska flytta hit hur man vill bo. Och inte bara de som redan bor här. Och det är en konststycke i sig. Och dessutom i dagsläget att få fram finansiering till detta. Vi måste också ha en annan struktur på ledningsstrukturerna. Och det är illustrerat här med de två regionerna och de två länsstyrelserna. Vi måste hitta en formel för hur landet kan utvecklas på olika sätt genom att man har olika strukturer. Där nämnde jag väldigt kort processerna istället för paragraferna. Och naturligtvis, vi måste få fram riskavlastning även när det gäller de offentliga finansieringarna. Tack Peter, utmärkt. Du kommer också tillbaka i slutdiskussionen, ja. Och vi får säkert frågor kring allt detta som du har gjort. Och den fråga jag ska ställa till dig sen, och det får du fundera på, det är, hade det här varit möjligt utan pandemin? Hade du kunnat haft så många möten då? Men det får du fundera på senare. Kristina Sundin Jonsson, välkommen upp på scen. Vi sätter oss ner. Tack så mycket. Ja. När vi lärde känna varandra, då var du en alldeles vanlig kommundirektör. En bland många. Eller hur? Ja. En bland 290. En precis. Bland 290. Men, ja. Nu är men det är fortfarande. Ja. Nu är det. Ja. Men nu är du liksom i centrum för det hela. Och ditt liv och det förändras, ja, kanske ditt liv, men det förändras när ni fick beslutet om Northvolts etablering, när det blev ni. Vad tänkte du då? Ja, det här hade varit en väldigt speciell process. Från att vi hade varit inte en av de tillfrågade kommunerna till att vi blev i den här processen, så var det en väldigt intensiv sommar. Det var 6 månaders arbete. Jag fick besked att vi var en av 2 i Almedalen 2017 och sen beskedet då i oktober. Men det är klart att det var fantastiskt. Vi firar med tårta som vi gör uppe i Skellefteå. Men jag tror inte man ändå hade tagit in vad det faktiskt skulle innebära sen. Det är klart att det var roligt och man förstod att det var en game changer på väldigt många sätt. Men jag tror inte då jag förstod vilken förändring det faktiskt skulle bli. Vad satt ni igång med?
Jag tänker att i det första, det var ju liksom en väldigt nära dialog med dels de som levde och var på platsen, med invånarna, med näringslivet, med de som skulle till att etablera. Och det är klart att det var mycket förberedelse kring den här etableringen. Bland annat se hur ska vi kunna jobba med en tillståndsprocess som skulle vara snabbare än normalt. När vi fick det här beskedet, då spanade vi runt i Sverige, och de övriga talarna har ju pratat om att många städer haft en regelbunden tillväxt, men det vi såg det är att här skulle det ske så mycket snabbare, och vi letade exempel, men vi såg ju inga riktigt bra exempel. Vi såg vad som krävdes när exempelvis det skedde en stor nedläggning på en ort, vilka resurser som krävdes då. Vi myntade ganska snabbt att det som hände i Skellefteå kallar vi för kodgrön, jämfört med Trollhättan, Sabla ner, det kallar man för kodröd. Vi såg att det som var hos oss, det var samma sak, fast precis tvärtom. Och vi såg då att vi hade väldigt mycket mandat lokalt, men vi kunde inte påverka allt, utan det här krävdes en samverkan nationellt, regionalt och lokalt för att det här skulle bli riktigt bra. Och här hade vi varit rätt otränade historiskt att jobba på dem. Delarna när det var då en så snabb tillväxt. Vilken var din roll då? Vi ska komma tillbaka till vilken roll det är nu. Men just i den här, när ni satte igång, vad gjorde du då som kommundirektör? Nej, men först var det att se, liksom att sätta den här visionen, att visa på den här korta tiden, vad är det alla ska uppnå. Få liksom en hel koncern, få en hel plats att jobba tillsammans. Men sen var ju det som Peter pratade om, relationerna viktiga. Att försöka också förstå på nationella nivån vad som faktiskt händer. Peter beskrev det här att exempelvis nationell infrastruktur. Här har vi varit väldigt skickliga. Det har skett enligt en viss planering. Och här såg vi att det behövde helt vändas på. Egentligen ingenting som hur vi normalt planerar en samhälle fungerar det här. Och här gäller det att medvetandegöra den nationella nivån. Att här är ett nytt sätt att arbeta. Oavsett om det gäller tillståndsprocesser eller bostadsbyggande eller liksom hur vi samarbetar kring andra delar, både på regional och nationell nivå. Och vi såg ju också tidigt att det behövdes en samordnare. Och skickade in också den liksom önskan då till regeringen. Och så fick vi ju det liksom mycket bra något år senare. För vi såg att egentligen alla delar, det här är en total samhällsomvandling. Då påverkas precis allt. Allting hänger ihop. Och även strukturerna på den nationella nivån krävs samarbete. På ett helt annat sätt. Ja. När du och jag talades vid inför det här och vi pratade om komplexiteten i den här frågan. De många dimensioner som den här samhällsomvandling som du frågar om innebär. Mm. Och då tyckte jag att du använde hållbarhetsbegreppet, att det var så operationellt för dig, de här olika dimensionerna. Kan du inte beskriva hur du ser på det utifrån det? Nej, men jag tänker att det vi har hört om tidigare talare också, Sverker, alltså för att det här samhällsomvandlingen ska lyckas så kommer det att krävas att vi jobbar med hållbarhet i fokus, båda de sociala aspekterna framför allt, tror jag. Miljömässiga och ekonomiska, alla de här delarna hänger ihop. Nu har vi en hel plats som strävar efter kanske framförallt att bli topp på den miljömässiga sidan. Men vi har stora industrietableringar och då måste vi som samhälle också matcha upp dem när det gäller de delarna. Men vi får aldrig liksom glömma de sociala aspekterna. Hur gör vi det här bättre än vad vi gjorde för 100 år sedan eller 50 år sedan? Vi behöver vara väldigt nära de invånare som lever. Vi kommer ju att förändras totalt i grunden från vad vi är idag. Jag menar, tidigare har vi varit ganska homogent samhälle. Nu kommer det komma in människor från hela världen. Det gör redan det idag. Hur kommer det att tas emot? Hur hänger vi med de här förändringarna? Så att just den här sociala aspekten och att också hålla i huvudet alla de här tre delarna kommer att vara helt centralt. Just de här miljömässiga delarna här liksom kämpar ju nästan hela den koncern som jag verkar i nästan att övertrumfa varandra i det för att fortfarande hålla ljuset på det som händer. Men vi får aldrig glömma de andra delarna, oavsett om vi pratar urbefolkning eller om vi pratar invånarna generellt. De behöver följa med och vi behöver vara väldigt nära dem för att se hur tycker de, hur liksom upplever de den här snabba förändringen så att det inte här går åt fel håll. Just nu upplevs den ju väldigt positiv, men det gäller att hålla i på ett tydligt sätt. Är det de delarna som är den svåraste, de du nämnde, de mjukare delarna här i omvandlingen just nu? De svåraste just nu, det handlar just om jag menar, vi pratade om att Skellefteå var Norrlands största stad där någonstans på liksom 60-70-talet och sen gick det ner. Just nu så har vi den största inflyttningen det här året sen vi har haft sen 70-talet, vilket är fantastiskt så. Men vi behöver ändå
ytterligare fördubbla den siffran de kommande åren. Så att få mer arbetskraft är ju helt centralt. Du pratar om arbetslöshet. Vi ligger någonstans idag på 3,4% i Skellefteå. Alla har jobb, vilket innebär att vi behöver liksom mer arbetskraft. Och för det behöver vi också ha ett bostadsbyggande som är i takt. Med all den komplexiteten det är, attraktiva levnadsmiljöer. Mm. Så att återigen, vad är svårast? Jo, vi behöver få mer människor, men samtidigt är det också att skapa den här samhällsomvandlingen så att den blir just hållbar från alla perspektiv, eftersom, precis som du säger, det påverkar precis allt. Mm. Du sa också när vi pratades vid att omvärldsbevakningen var så viktig, och du beskrev det, och jag var nästan lite förvånad över att du ägnade, och ni ägnade så mycket tid att titta ut runt om i världen. Mm. Berätta hur ni gör och varför. Nej, men jag tror att Skellefteå var ett tydligt exempel. Vad händer om man inte har en plan B någonstans där på 80-90-talen? Var liksom när man tycker att man är väldigt bra, att man inte ser hur världen förändras. Jag tror att vi alltid kommer att behöva vara i linje och se hur förändras världen, hur förändras människor, och vara väldigt nyfikna. Så att det uppmanar jag de som jobbar nära mig att ständigt vara den här se och liksom ha den här nyfikenheten för att kanske också kunna ha beredskap för eventuella förändringar. Vi ser ju bara de senaste åren vad som har hänt, där vi liksom inte hade någon aning. Vi har haft en pandemi, ett krig i Ukraina. Man ser bara hur det har påverkat hela samhället. Och jag tror att vi hela tiden måste ha det där ögat lite långt bort. Alltså både försöka agera här och nu, men försöka också ha någon sorts långsiktig plan. Och där är vi beroende av vad som händer i omvärlden. Sverker tog ju upp och beskrev att staten och samhället, ja, staten i det här fallet, hade lite annan roll. Jag såg lite på de här etableringarna på annat sätt nu än tidigare. Jag tänkte fråga dig på, om man tittar framåt nu, rollfördelningen mellan olika aktörer nu i den här omvandlingen och förändringen som ni pågår. Ja, det finns ju Northvolt, det finns andra företag, det finns kommuner, det finns staten. Mm. Hur ser det där samspelet ut, och vad är de starka och de svaga sidorna, tycker du, just nu? Nej, men jag tänker att de svaga sidorna som börjar bli bättre, det är ju helt enkelt att vi har varit väldigt otränade på att jobba tillsammans på alla de här nivåerna. Jag tror Niklas pratade om det här med systemtänket som vi behöver ha vid såna här stora etableringar. Där har vi helt enkelt, jag brukar kalla det att vi är otränade, där behöver vi jobba mycket tajtare tillsammans. Men sen är det att inse att alla har sin del i det. Näringslivet är oerhört väsentligt för oss kommuner, för vår utveckling. Men vi är också viktiga för näringslivet. Att se liksom det här sambandet. Att vi alla har en roll för att uppfylla liksom ett gott samhälle. Det tror jag är liksom grunden. Att medvetandegöra det. Att vi alla är en del i hela det här samhällsbygget. Hur ett samhälle ska vara gott att leva i. Så tänker jag. Jag frågade tidigare vad du gjorde när ni fick etableringen. Jag ska avsluta med att fråga dig, vad gör du nu? Vad är ditt fokus i ditt arbete nu som kommundirektör? Ja, den största delen är att jag brukar se mig själv som någon sorts vägröjare. Och det är att försöka ta bort hinder från alla mina chefer och ledare som faktiskt, och medarbetare som ska faktiskt, de som verkligen kan något och verkligen foka på yrkesprofessionen. Men sen handlar det om att vara just den här relationsbyggaren. Att kunna liksom se, knyta kontakter på alla de här nivåerna. Kunna se vad som kommer runt hörnet. Och vara en förebild i det, tänker jag. Och vara den här ständigt nyfikna personen som gör att vi ständigt har ett driv och ständigt utvecklas. Sen handlar det om mod också. Att visa att vi vågar testa nya saker. Jag tror att vi i Skellefteå just nu under de här åren har verkligen provat och testat och gjort nytt. Oavsett om det handlar med att vi ska prata med invånarna med hjälp av ny teknik. Eller hur vi jobbar med tillståndsprocesser. Eller hur vi tänker kring attraktiva levnadsmiljöer. Eller till exempel jobba med nya sätt för vår vuxenutbildning. Eller tillsammans med akademin. Alla de här delarna har vi sett att vi kan faktiskt skapa modeller i Skellefteå. Som blir till nytta för resten av Sverige. Och det kräver mod. Och det kräver liksom den här viljan att gå före för att det ska bli bättre för helheten. Och då ser vi att Skellefteå är en del av Sverige. Och så har vi alltid tänkt. Och det vi kan göra där, det kan skapa möjligheter för nästa kommande etablering. När utvecklingen sker sen i Norrbotten eller det blir i Borlänge. Eller det blir i andra delar nu när nya etableringar står och väntar. Så vi är ju en försöksplats med stolthet. Modig och nyfiken. Mm. Det är ett, i sammanfattning just nu då. Ja. Just det. Ja. Mm. Tack, du kommer tillbaka i slutdiskussionen. Ja. Vi ska önska Elisabeth
Backman, välkommen upp på scen. Du får också slå dig ner. Nu har vi, om du klarar resan hit upp på scenen. Det var vanskligt. Ja, vet du, det är. Du är ganska ny generaldirektör på Tillväxtverket. Hur länge har du varit det? Ja, men nästan 4 månader. Så du kan allt. Ja, absolut. Ja. Men, du har lång erfarenhet inom, ska säga, inom politiken och inom regeringskansliet. Vad har du gjort tidigare? Nej, men jag har ju haft förmånen att få jobba både politiskt och opolitiskt i statlig förvaltning och i regeringskansliet i lite olika roller. Niklas och jag har ju varit kollegor på Näringsdepartementet där jag var statssekreterare 2014-2019 med ansvar då för regionala utvecklingsfrågor, landsbygdspolitik och de areella näringarna. Mm. Sen har jag också varit på Justitiedepartementet och jobbade då med inre säkerhetsfrågor, krissamordning och sådana saker. Så. Vi vet, det har vi läst om. Ja. Men jag tänkte fråga dig om du, utifrån det här breda perspektivet och som generaldirektör på Tillväxtverket naturligtvis. Vad tycker du slår dig i den här förändringen? Vad är det du tänker på? Vad är det för viktiga faktorer i den här gröna omställningen och förändringen som vi har diskuterat idag? Vad lägger du tonvikten på då? Ja, men det är väldigt mycket av det som har varit uppe här som naturligtvis är relevant. Och jag tror att beroende på vad man har för glasögon på sig så får man syn på olika saker. Så att jag ska inte upprepa det som är sagt, men kanske addera någonting. Och jag tänker, allt det här handlar ju om att ta sig an den här stora utmaningen som har att göra med att rädda klimatet helt enkelt. Och här finns det också en kommersiell grund som de här bolagen går in och agerar utifrån. Och det här ger ju upphov till massor med olika möjligheter. Det handlar om revolutionerande utveckling av produktionsprocesser, möjligheter, och vi ser redan exempel på nya produkter och så vidare. Och då tänker jag att det här är ganska stora aktörer som vi nu har ögonen på. Och jag tänker då på att vi har också väldigt, väldigt många små och medelstora företag i det här landet. Och inte minst i de här delarna. Och att det är viktigt att vi tar om hand de här möjligheterna och det här tillfället som finns också. Att stärka nätverket, stärka kontakterna mellan små och medelstora företag och de här stora företagen. För att de små och medelstora företagen också ska kunna vara med både när den här utvecklingen sker i Sverige, men också när de här produktionsprocesserna, de här innovationerna tar steget ut i världen, vilket är förhoppningen att de ska göra naturligtvis. Mm. Så att vi får med oss hela, det är arbetstillfällen i Norrbotten och Västerbotten till exempel. Tycker du är för mycket fokus på de stora företagen? Nej, det skulle jag inte vilja säga, men jag tror att det är viktigt att vi också börja prata mer om de små och medelstora företagen och få med dem i hela den här diskussionen. Jag tror många av oss känner igen Tillväxtverket, vad ni gör och er verksamhet. Men om jag skulle fråga dig, hur ser du på Tillväxtverkets roll i en omvandling som den här och nu i Norr- och Västerbotten? Vad är er viktigaste uppgift då? Ja, men det där är en jättebra fråga. Vi har ju haft och har regeringsuppdrag nu som handlar om omställning när det handlar om där mer åt det mer negativa hållet och företag ska lägga ner eller så. Nu har vi fått tillägg i vårt regeringsuppdrag som handlar också om att vara med och spela en roll när det handlar om den här typen av etableringar. Och jag tror att vi har en hel del. Jag sitter på den här sladden. Ja, det ser inte bekvämt ut. Och jag tror att vi har en hel del att kunna bidra med här. Vi har ju hört Kristina berätta om det här. Den här koordineringen som behöver ske, vi behöver lära känna varandra och förstå varandras roller och vi behöver bli bättre spelare tillsammans. Och där tror jag vi kan bidra mycket med att smörja upp systemet på den offentliga sidan när det gäller olika nationella myndigheter som är relevanta i det här perspektivet, men också det här flernivåsamverkan mellan staten, regionerna och det lokala samhället. Mm. Vilka är era viktigaste verktyg? Jag tror det är lätt att börja med pengarna, money talks. Men jag tror just det här med att vi har en lång och gedigen kunskap. Vi har en förmåga att få folk, aktörer till bordet när vi bjuder in. Och det är någonting som jag tror vi ska kanske ta ett steg vidare här också i det här sammanhanget. Mm. När vi talades vid innan, då reflekterade du lite grann över
Tillväxtverkets roll eller myndighetsroll i en process som förändras ganska snabbt. Mm. Och du funderade då på hur den där skulle se ut, om det var optimalt som man arbetade nu. Och sen sa du, men jag vet inte hur mycket jag vill säga om det riktigt, jag måste fundera på det. Men om du reflekterar över den där frågan, vad är dina tankar då? Men vi är ju en myndighet som, vi är ju en nationell myndighet, men vi har en stor styrka i att vi finns regionalt. Vi finns ju på 9 platser i landet redan idag. Vi finns i Luleå, vi finns i Arjeplog och vi finns ner till Malmö i syd. Men vi har oftast agerat så att säga, med den här nationella hatten på oss var vi än är. Sen har vi ju väldigt mycket kunskap och kännedom med regionala företrädare och lokala aktörer och så också. Mm. Men i en sån här stor omställning som vi är i nu så tycker jag det tarvar till eftertanke ändå. Ska vi förändra vårt sätt att arbeta? Ska vi bli en nationell myndighet som är ännu mer, ska jag säga, operativt närvarande i den här delen av landet? Om man vill förändra på det sättet, är det hinder i form av regleringsbrev eller kulturer, arbetssätt för att ni inte gör det? Jag tror att det är mest i arbetssätt, hur vi traditionellt sett har jobbat. Jag tror inte att det finns några formella hinder egentligen för oss att göra det, utan det är ju mer att vi ska vara snabbfotade och att vi ska hitta liksom ett bra format för det tillsammans med andra aktörer. Jag tänker på länsstyrelserna, regionerna och kommunerna. Mm. Vi ska släppa upp de andra på scenen alldeles strax, men jag tänkte avsluta med en fråga. Vad är det, är du orolig för någonting i den här utvecklingen i Norr- och Västerbotten? Peter sa att det måste lyckas, det finns inget alternativ. Är det någonting som du ser, den här frågan är jag lite bekymrad över, eller just en aspekt? Nej, men jag tror att det finns ganska mycket att bekymra sig över egentligen om man ska vara ärlig. Det är ju väldigt lätt att ryckas med i det här framtidståget mot framtidslandet 2.0. Men det finns väldigt mycket fallgropar i det här, och en sån stor fråga handlar ju om kompetensförsörjningen. Här ser vi ju exempel, jag har bara sett i media än så länge, men konkurrensen om arbetskraften där sjuksköterskorna tjänar mer på att jobba i gruvan. Jag lägger inga värderingar på det är bara ett faktum. Mm. Och vi behöver få människor att vilja flytta till Norrbotten och Västerbotten, att bosätta sig där. Och då pratar vi om levbarhet som Sverker var inne på, hur bygger man samhällen med alla dessa olika komponenter som människor vill ha idag och i framtiden. Det tror jag det är en jättestor fråga som verkligen tarvar till eftertanke och att vi får till det. Mm. Tack! Mm. Vi ska be alla våra talare komma upp på scen och slå er ner. Det är fri placeringar, så att ni får sätta vad ni vill. Och då är det så att vi har tänkt att vi ska... Vår tanke, vi har frågat några i publiken, några ledamöter från olika avdelningar, lyssna extra noga och komma och göra en kort reflektion. Den ska vara kort, har alla lovat. Och så kommer en fråga till panelen. Och vi tänkte att vi ska diskutera fram till det vi har minglar sen där uppe, vi som är i Stockholm. Marie Erling, var är där? Ja. Du är i avdelning 6, företag och ledarskap. Ja, du får inleda, du får ta mikrofonen där. Får du inleda med reflektion och fråga. Varsågod. Ja, tack så mycket ska jag börja med att säga. Det var otroligt intressant. Och visar också på helheten, komplexiteten och hur det här kräver ett stort ledarskap från alla sektorer i samhället. Jag har en eller två reflektioner och till det fråga då. Det första är att det är ingen av er som egentligen ser en parallell med utvecklingen i Norge de senaste 50 åren. I slutet av 60-talet så satt man igång med oljeutvinningen. Och det var också en enorm omvandling av det norska samhället. Det finns faktiskt en tv-serie som heter Lyckolandet, som jag kan rekommendera. Och där får man en inblick i vilka enorma utmaningar man hade och svårigheter och hur man hanterar det.
Finns det någonting att lära av hur Norge har gjort det här? Också med tanke på att man där lyckades ena sig politiskt om faktiskt hur man skulle hantera alla dessa intäkter när Norge blev ett rikt land. Så det var en reflektion och fråga. Det andra som jag tänkte ta upp, det är just det här att ni pratade, jag tror att det var Sverker tror jag var som sa att det här är slutet på början. Nej, det var förlåt Peter. Det var Peter som sa jag. Nu är man ju i en slags uppbyggnadsfas. Alla omfamnare, precis som Elisabeth sa, man omfamnar lätt det här, det är grön omställning. Jag tror att kanske utmaningarna kommer bli ännu större längre fram. Med finansieringsfrågor, med kapital som kommer in. Har vi rätt investerare? Hur mycket utländska investeringar krävs för det här och så vidare? Det skulle vara intressant att höra hur ni ser på den saken. Vilka utmaningar ser ni som kan komma framöver som kanske är ännu större än de utmaningarna ni har pratat om här och nu? Peter, du var snabb som en kobra på Norge-jämförelsen. Du får ja, börja. Absolut. Nej, men det du säger, jag var i Stavanger när oljepriset gick ner. Vilken döstämning det var rent ut sagt. Och det är därför det är så viktigt att kombinera. Elisabeth tog upp det här med mindre och medelstora företag. Och jag har ju haft under mitt uppdrag inte bara fokus på dragloken utan också se till fler ska dit. Och jag tror ju också om du tar en stad som Skellefteå som Kristina och jag jobbar mycket kring. Vi kan inte få en obalans i hur arbetskraftsutbudet ser ut. Och där det kommer vara underförsörjt med akademisk kompetens. Den måste höjas. Skellefteå har inget lärosäte. Det har alla andra städer av den storleken idag genom den modernisering. Kan vi hitta andra vägar för detta? Och då tror jag vad man säger. Hållbarhetsstrategierna att genomsyra det hela tiden och ha de här varningsklockorna precis som du säger. Därför tycker jag Norge-exemplet är bra ur den aspekten. Jag har sprungit på norska ambassaden inte så långt därifrån av andra skäl också. Och det är hela glesbygdstänkandet. För de har ju som princip att säga, finns det människor så har vi också beredskap. Och de har alltså en försvarsaspekt på det här. Och det tror jag också kommer vara någonting som blir aktuellt för även andra delar utav den övre delen utav norra Sverige. Och där kan vi faktiskt se att många har redan dragit nytta utav det som händer på 5 utpekade orter även i de mindre orterna. Kristina, då ska vi innan du svarar. Pia, kan du ge mig en penna för jag har tappat bort min så att jag känner mig nu inför denna intensiva debatt så kommer det här inte gå bra, det jag märker det. Kristina, varsågod. Ja. Jag tänkte gå in lite grann på de här utmaningarna som du ser framöver. Jag hoppas att jag inte på något vis har gjort sken att det här är en enkel uppgift. För det är det absolut inte. Just med anledning av att saker och ting går så väldigt snabbt. Vi hade en konferens i Skellefteå för någon månad sedan. Där vi kommer en årligen återkommande konferens. Där vi kommer att belysa flera olika aspekter av en samhällsomvandling. Både från positiv del och från negativ del. Det vi belyste då det var hade två saker. Det var dels vuxenutbildningens roll som tillväxtfaktor, men det andra var ekonomisk brottslighet. Vad händer i ett samhälle faktiskt som får ögonen på sig på det här? Det kommer ju även att dra till sig andra krafter. Men det vi ser framför oss, och det jag tror att alla har pratat om, det är klart att ekonomi är ju en jättetuff del. Idag så behöver vi som kommun göra enorma investeringar redan nu, fast vi kanske inte ser de här skatteintäkterna förrän flera år framåt. Hur kommer det att, vi är ju då en hyggligt finansiell bas, men hur kommer det att gå också för andra kommuner som står inför samma utmaningar, samma omställning? Det här är en jättestor fråga för oss. Sen handlar det också om det här med snabbheten att bygga det här attraktiva samhället. Vi ska ju bygga snabbt exempelvis bostäder. Hur hinner vi med att det ska bli attraktiva levnadsmiljöer så att någon faktiskt vill bo där permanent så att det inte blir fly in och fly out? Så att det liksom, utmaningar saknas inte, utan det är ju, men jag tror också att det är bara genom att föra dialogen på nationell, regional och lokal nivå vi kan lyckas med att ta de här delarna, att prata om också de svåra frågorna, för det finns ett antal. Men finansieringen, är det den övriga finansieringen tänker jag, in mot företagen, är det någon av er som har någon reflektion över det? Vi låter er fundera på det. Sverker, du har... Jag tänkte på den norska parallellen som är väldigt bra. När jag pratade om det där, statens roll, att den faktiskt måste identifieras här, så tänkte jag inte aktivt på Norge, men det borde jag ha gjort kanske.
Därför att vad man har gjort där, det tror jag är något väldigt smart helt enkelt. Man har använt stora överskott från bland annat olja, det är inte bara olja i och för sig. Det här är en politik med lite äldre rötter i Norge. Men man har sett till att medborgarna, oavsett om det har varit små platser långt ut i periferin, ändå haft en framtid och en utveckling. Det är ett helt annat land i det avseendet än Sverige. Och som sagt, det är många orsaker, men jag tror det går tillbaks väldigt mycket på den här oljefonden. Att man har använt den på det sättet. Mm. Företagsfinansieringen, Niklas? Ja, jag tänkte att då får jag nämna några ord om det. Så här, och det är klart att det här ser väl kanske lite grann annorlunda ut för oss, men dels därför att vi tittar ju på liksom ett 20-25 års perspektiv. Har du den typen av långsiktig investering så kan du inte bygga den på någonting annat än att du själv ska ha kassaflödet under denna tid för att täcka det här. Ingenting annat går, och det är klart att det håller ju hela världen på att förändras en del kring det här. Liksom, hur mycket kan du bygga med riskkapital och en förväntan om någonting framåt? Så vi har ju byggt hela att också takt i allt det här måste man kunna hantera det här med de kassaflöden. Och där dyker det ju upp utmaningar kopplat till det. Inte minst liksom att allt det här ska ju fungera under tiden. Jag brukar säga till folk ibland att vi ska ju förstå att Slussen-projektet är liksom rena barnleken till med vad vi ska hålla på med uppe i Norrbotten. Därför att allt det här ska funka samtidigt som den vanliga, som det funkar, det som går och rullar idag. Och här har vi jättestora utmaningar kopplat till transportinfrastruktur, Malmbanan, hur sånt här hanteras. Hur får vi allt det som måste gå och se till att kunna vara med och finansiera det här, att funka samtidigt som vi ska göra så mycket nytt under tiden. Så här. Så där finns en hel del stora utmaningar som vi ser. Jag kan bara nämna en av de grejerna som kom upp. Det var det uppdraget som Hans Lindblad fick här förra året. Eller det var kanske i år till med. Som i sin gamla kapacitet som riksgäldsdirektör, där man tittar på risk och riskavlastning. Och det var ju många frågor som kom upp i det här arbetet som han plockade upp och sen har vidarefört på olika sätt. Och det är inte bara vad som man sa av LKAB-storlek, utan även andra som kommer till i den gröna omställningen eller i samhällsomställningen. Och det, ur det utredningsarbetet så tror jag faktiskt att det kommer att komma väldigt mycket gott i att våga tänka i de nya termerna. Kristina, du får sista ordet i den här omgången. Ett tydligt exempel just på finansiering, det handlar ju också om bostäder. Vi vet Riksbankens höjningar förra veckan, och vi vet inflation och så vidare. Och det är klart att för oss uppe i norr är det helt avgörande att man bygger bostäder just nu. Och nu ser vi liksom en avvaktan från näringslivet i att bygga. Och så att det här kommer också vara en del som vi hoppas också beaktas i kring nationella finansieringstankar kring bostadsbyggande exempelvis. Det är så, nästan en radioövergång. Peter Nygårds, avdelning 3 samhällsbyggnad. Nu letar du fram din mikrofon och reflektion och fråga. Varsågod. Ja, tack. Jag har ju haft ansvar för att hitta den optimala orten när det gäller att etablera både Northvolt och H2 Green Steel. Så jag har ju sett hur kommuner fungerar, och kommuner är väldigt olika. Det kan man inte tro om man läser kommunallagen. Då tror man att det är enäggstvillingar rakt över. Men så är det verkligen inte. Och då kan man ju säga att de här mjuka faktorerna som en del av er har varit inne på, de betyder ganska mycket. Hur fungerar en kommun? Hur fungerar samverkan mellan tjänstemän och politik? Hur fungerar förmågan till omvärldsanalyser? Att vara proaktiv, att våga ta initiativ, att stå för det man har sagt och inte börja svaja. Alltså såna där saker var väldigt viktiga i den här processen, eller de här processerna som jag har varit i. Det var ju alltså 40 kommuner med i Northvolt-processen, och ett tag var jag ju kommunsveriges mest populära person. Sen minskade populariteten i takt med att vi skalade bort kommuner. Men hur som helst, det finns alltså ett utrymme för att agera, och där tror jag att Skellefteå kan lära, som du var inne på Kristina, lära andra kommuner en hel del. Ett exempel var ju då att jag tror en tredjedel av kommunerna då 2017 hade ingen aning om vilken energisituation man hade i sin kommun. Idag finns det väl ingen kommun som inte har det. Mm. Så att det händer saker. Men min konkreta fråga är att alla av er pratar om det här med vikten av balans mellan näringslivsinvesteringarna och investeringarna i samhällsomvandling, som rör då attraktivitet, förmågan att få folk att flytta, förmågan att skaffa den kompetens man behöver. Och
Att det där är viktigt, det är fullt klart. Men jag skulle vilja höra från var och en av er, vad skulle man kunna göra konkret? Och vad är statens roll? Vad är den möjliga statliga rollen för att väga upp den här obalansen som kan bli det stora hotet mot den här förändringen? Ja, då får var och en av er svara. Vem vill börja? Det här är först vid första halvlek i fotbolls-VM just nu. Det händer inte mycket. Det var väl bara artighet så fall. Jag kan alltid börja. Jo, jag vet det, Peter. Bara därför jag tänkte jag ställer frågan till de andra. Ja. Turordning så. Ja. Elisabeth, vad säger du? Ja, men det är en jättestor fråga du reser här. Men jag tänker så här att vi har ju varit nu under, om man blickar tillbaka bara några år här, så har vi varit i ganska exceptionella tider, får man ju verkligen lov att säga, med externa chocker av olika slag, med pandemin och nu med kriget i Ukraina och alla de konsekvenserna som följer. Och jag ska inte jämföra det som sker nu i Norrbotten och hela den gröna omställningen med de här kriserna, men det är ändå väldigt stora händelser och omställningar som behövs här. Och jag tycker ändå att vi har visat prov på, med ganska god framgång ändå när man tittar på pandemin, att vi lyckades både som liksom samhälle, det offentliga och också det privata ställa om. Att vi vågade släppa sargen och tänka lite nytt. Och det tror jag att vi behöver göra nu också. Vad ska jag komma med för konkret exempel då? Det är lite svårare. Men jag tänker väldigt mycket nu på kompetensförsörjningsfrågorna, för jag tror att de är väldigt viktiga. Vi behöver folk som jobbar här uppe, annars blir det liksom ingenting. Och sen behöver de människorna bo. Men jag tror kompetensförsörjningen, där har ju vi myndigheter, det är 8 myndigheter som för ett par år sedan själva utan uppdrag från regeringen, själva tog ett initiativ till att sätta oss tillsammans. Tillväxtverket är en av de här myndigheterna, men vi har Arbetsförmedlingen, vi har universiteten med och vi har myndigheten för yrkeshögskolan och med flera. För att liksom med våra olika uppdrag förstå hur ser liksom behovet ut och hur kan vi då hjälpa till att anpassa utbudet till det här behovet. Och nu har vi tagit det ett steg längre och jobbar nu specifikt i en arbetsgrupp som ska adressera då det kompetensförsörjningsbehov som finns i de här delarna av landet. Så det tror jag är väldigt ett konkret exempel och där vi behöver också börja åka skridsko lite fortare än vad vi har gjort hittills, även om vi tycker att vi är ganska vassa rör. Sverker? Mm. Ja, jag tänker så här att det har ju, alltså när jag gör stora investeringar så och får ut mycket av dem, som till exempel investerade i älvutbyggnaderna, då inrättade man något som kallas för regleringsmedel. Det var alldeles för litet. Men när man bygger ut mycket vindkraft till exempel, skulle man kunna göra något liknande. Det har varit uppe på banan, man har pratat om ersättning till de drabbade och sådär. Men det är kanske ett lite för snävt sätt att se på det. Man kanske mer skulle säga att gör man saker för kolossal massa miljarder så skulle man kunna krama ur lite grann. Det var ju också det vad norrmännen gjorde. De kramade ur någonting som de fick till sin fond. Och den fonden kunde man sedan använda så att säga till allmännyttiga ändamål. Vi ska inte glömma bort att framtidslandet var i den gamla debatten ett helt land. Det var liksom hela ytan liksom. Det var framtidslandet. Nu pratar vi om 5 orter ungefär. Skellefteå är en av dem. Där väldigt mycket händer. Men väldigt få pratar, lika lite som man pratar om små och medelstora företag, pratar man om de stora vidderna däremellan. Mm. Och där bor en del människor trots allt. Och där finns det också saker att göra. Det är nästan bara kostnader. Alltså att tänka utanför sin... Lärde jag mig när jag var i Umeå. Det gick jäkligt bra i Umeå. Det var också lätt att göra det bra i Umeå. Men när man ringde från Sorsel och sa, vad får vi av det här? Vi är ju samma län. Ingenting. Alltså det är någonting med en sorts tanke på fördelning där. Och det tror jag man skulle kunna åstadkomma. Sen så tänker jag också på utbildningssatsningarna. Jag råkar vara förbundsordförande för ett studieförbund som heter Folkuniversitetet. Vi har redan börjat jobba, säkert i Skellefteå också, med... Språk är en av våra starka områden, så liksom, det är mycket språkinlärningar som behövs. Vi behöver tänka helt fördomsfritt så att säga, om vem som kan göra vad i ett utbildningsläge som vi har där uppe. Det kan staten smörja upp, inte bara med pengar utan också med att reglera om utbildningssektorn lite grann, för den är lite för rigid i vissa delar. Och sen måste väl någon säga nej också, det kan staten göra. En del av de här sakerna kommer inte att kunna ske. Eller kanske i ett visst läge upptäcker man att den där vägen kan vi inte ta. Vi måste ta en annan väg. Ibland måste någon säga stopp. Det går inte.
Peter? Mm. Jo, rakt på Peters fråga. Jag tror att det som alltid kommer i skuggan, det är de kommunala jobben. Mm. Alltså verkligen uppgradera det. När vi tänker på kompetensförsörjning så tänker man alltid stål, gruvor och metaller. Jag blev ganska trött på det där under uppdragets gång också, för att den här obalansen gör att det inte är till fördel för industrin heller. Utan det är balansen som är det viktiga. Alltså lärarjobben, sjuksköterskejobben och alla de här olika delarna. Och jag menar, de är ju hyggligt lika, men kan man hitta det där lilla extra? Vi satt ju i en diskussion häromdagen. Mm. Och det var när H2 hade haft sin, han jobbar med talent acquisition. Så ställde jag frågan till Kristina, vem har du för talent acquisition? Och det är för att vi kommunalt inte har tänkt på det sättet. Och vi måste våga tänka på andra sätt. Sen är det också platsattraktionen. Sverker och jag, vi hade en digital möte med Malå häromdagen. Och jag har verkligen rört mig i alla de andra kommunerna också. Och där sa jag att vad sitter de på? De sitter på hela arkivet utav borrkärnorna. Men vad har vi gjort utav det fysiska arkivet för borrkärnor? Finns det någonting annat som går att bygga kring det? Så att det är klart att det här, det som jag illustrerar med i mitt bildspel med magneten, att faktiskt våga utnyttja även de andra platserna för detta. Stina? Mm. Jag gillar Peter det du säger kring de här mjuka frågorna. För mig har ju liksom de här mjuka frågorna egentligen alltid varit hårda frågor. För det är så man når resultat på olika sätt. Jag ser ju att utvecklingen i Skellefteå har gått bra tack vare att vi också haft goda relationer med Malå, med Norsjö, med alla de här inlandskommunerna som också ser en positiv utveckling tack vare det som händer här. Och jag tror att det är på något vis någon sorts grund. Men sen är det ju återigen att försöka se och röja alla hinder som vi ser i utbildningssystem, i tillståndsprocesser, alltså där vi faktiskt har sett bevis på att här behöver vi jobba på annorlunda sätt för att klara det här. Och här behöver man ju verkligen sätta sig och göra en handlingsplan direkt, konkret. Sen försöker vi göra, även om vi ser att det inte händer alltid på nationell nivå, regional, så försöker vi göra ändå. För tiden annars kommer inte att räcka till. Så att det är väl egentligen att visa den här handlingskraften på alla de här strukturella nivåerna. Niklas? Ja, nej, men det finns ju väldigt många saker att dra in på det. För det är risk för att man inte får, för att bli för politisk. Jag får bara en eller två. Ja, men dels vill jag säga, ibland säga nej. Tillståndsgrejerna, den tror jag är jätteviktig för att se till att det här kan hända. Sen tror jag en fungerande infrastruktur kopplat till allting. Det här är ju vi sitter ju och jobbar med saker där vi kan inte ta järnmalmen och järnet någon annan vägen på järnvägen. Och hur blir det då med alla våra medarbetare som vill åka tåg? Och liksom, vad kom först? Att liksom, i vilken takt man kan hantera allt det där? Klarar vi inte godset så klarar vi inte heller persontrafiken. Och infrastrukturen för persontrafiken är avgörande. Sen måste man ju ändå slå ett slag för allt det här. Det både Peter och andra var inne på här. Liksom att för att de här ska vara levande samhällen så blir det också vården, skolan, omsorgen. Det blir väldigt svårt i ett läge där man liksom har ett skyddsstopp på skolan i Kiruna och sen saker, att någonstans där måste staten och eller kommunerna, men nu är det liksom, det är kommunalt som det är, men i grund och botten, det är jätteviktigt för oss som företag att det fungerar och att det fungerar bra, därför att även om vi kan erbjuda välbetalda jobb där man dessutom löser problemet, ifall vi märker ju att folk tycker att det här vill vi vara med och göra, så är det också ett liv i sidan av hela tiden och allting ska funka. Jag tror att det är ganska stora delar att vi får nya jobb i Kiruna och Gällivare. Det är inte jätteviktigt där. Det har ju ingen arbetslöshet i stort sett. Mm. Jag tror utan att hur ska livet se ut? Ja, just det. Jag tror nästan jag måste glida vidare. Om det är, du ska åka hem ska och det ska vara mingel sen och sådär. Men Maria Suner, är du... Ja, hej. Förlåt, lite sen. Ja. Precis, avdelning 2, energiteknik kan jag säga det också. Jag är tillika också vd för Svemin. Jag kanske ska säga det här i det här sammanhanget. Jag ber om ursäkt att jag kom lite sent, så jag hörde faktiskt inte inledningen på seminariet. Men jag tänker att två jätteviktiga förutsättningar för att allt det här spännande ska hända i Norrland och att det verkligen ska kunna realiseras, det är ju energiförsörjningen och det är ju våra tillståndsprocesser. Och mycket av det här bygger ju också på att vi får en acceptans för hela den här förändringen och att vi kan bygga ut det här som vi behöver, både vad gäller
gruvor, industriella anläggningar och elförsörjning. Hur tänker ni i panelen kring liksom hur vi kan jobba ännu mer strategiskt kring acceptansfrågor och verkligen säkra att liksom det här blir en positiv omställning för alla, så att vi verkligen kan få fram detta? Det var min fråga. Ska jag be er om några korta svar på detta, för jag har en fråga till som vi ska hinna med klockan 7. Vem vill ge ett kort nyckelfaktorerna för någon acceptansen? Jag upprepar det jag sa här tidigare, nämligen alltså prata med varandra och prata med varandra innan ni pratar med varandra. Alltså de här formella processerna, där kan man ju liksom stångas. Men om man förberett saker och man förstår varandras olika avsikter, då kommer man mycket lättare fram. Och det läget tror jag faktiskt att vi befinner oss just nu. Vi lämnar det konfrontativa och kanske går in i ett mera samverkansstadium. I alla fall en förhoppning. Mm. Och jag tänker, vi har ju ett tydligt exempel också på när en tillståndsprocess har fungerat bra. Det var ju just tack vare de här tidiga relationerna och att man tidigare var ganska ensam om målbilden. Jag tänker mer på det här ordet acceptans. Jag tycker det är lite låg ambitionsnivå när man bara vill uppnå acceptans. Jag skulle gärna säga att det var mer goal liksom, från alla. Liksom. Och då kanske det leder till att man måste omdefiniera acceptans och tänka det mer som ett ömsesidigt sak. Att det är ofta det som medborgarna som ska acceptera något som någon annan någon långt bort har bestämt. Men det omvända kan ju också gälla. Måste man genomföra alla projekt? Kan inte liksom företagen också, eller utvecklarna, vilka också visa acceptans för olika opinioner? Om liksom man skulle tänka på det sättet. Och på Svemin-sidan handlar det om att kanske fundera på vilka projekt man inte ska genomföra och vilka man vill genomföra. Det är Sverkers bidrag för det vi inte ska göra i omställningen. Birgitta, du Bergvall Kårborn, du får sista reflektionen och sista frågan till panelen. Underbart. Nej, men jag börjar i Niklas citat, det blir stort. Och jag tyckte att Niklas beskrev hur stort är. Och så sen tänker vi, det är ett stort utav sex. Och sen är det bara en dimension för varje sånt här jättestort projekt. För det är bara industriomställningen, inte samhällsomvandlingen som kommer till den. Och lyckas vi inte med samhällsomvandlingen, så i längden lyckas vi inte med den industriella förändringen. Och sen tänker vi att de här, för er som inte vet, kommunerna, Boden har 17 000 invånare. Kiruna har 23 och Skellefteå 33. Så vi pratar inte om några stora städer. Jag tänker också det med det Sverke berättade om. 73. Ja, förlåt. Så att, ja. Men och så sen tänker vi på det här med framtidslandet. Vi har provat en gång, det var inte så riktigt som vi ville. Nu kommer vi får vi en till chans. Och då tänker jag, hur tar vi vara på lärdomarna? För helt tydligt gjorde vi det inte från förra gången. För nu vet vi inte riktigt än hur vi hanterar kod grön. Vi kan hantera kod röd. Men kod grön kan vi inte hantera. Och vi misslyckades i första framtidslandet. Så hur tar vi vara på lärdomarna så att vi vet hur hanterar vi den här typen av situationer? Ska vi ta en runda med hyggligt korta svar med tanke på tiden? Sverker ser mycket fundersam ut, så vi väntar lite grann. Peter? Ja, alltså man blir nästan svaret skyldig till Birgitta så här, alltså hur vi faktiskt ska ha den största uppmärksamheten på hela den här utvecklingen i norra Sverige. Och då är det vad som man säger, det här, jag brukar säga, det horisontella är kanske det absolut viktigaste, akademin, samhället i stort som går över gränserna. Kristina? Jag tror att det viktigaste är på något vis också att vara väldigt nära invånarna. Tänk att de får vara med på den här resan. Att man var delaktiga i utvecklingen. Att man också belyser det som risker med allt det här och pratar öppet om det. Det tror jag är en del att göra det här. Men sen handlar det om att vi hela tiden behöver vara på träningsläger. Alltså se liksom den här samverkan på nationell, regional och lokal nivå, tänker jag. Det behöver trappas upp. Elisabeth? Nej, men jag tänker lite på det som du var inne på tidigare, här vikten av att hela tiden ha den här blicken i horisonten också. För att vi är ju inne i en väldigt transformativ fas, låter väldigt högtidligt, men det är vi ju.
Och mycket kan ju hända. Det kan ju komma till nya tekniker, nya innovationer. Så att spelplanen kan ju förändras. Det kanske inte kan kastas som kul, men det kan förändras. Så att jag tänker det är nog viktigt att vara agil, som det heter på modernt språk. Mm. Men liksom ha de där tentaklarna ute, tänker jag. Niklas? Jag tror att det blir jätteviktigt med att ha ett långsiktigt strategi och ett plan här, så att man inte rör sig av det ena eller andra, om det må vara inflation eller energikris, utan sätta siktet ganska långt fram hela tiden och se till att vart är det vi ska någonstans och ska vi göra det här. Och konstatera att vad är det som verkligen bråttom? Jo, men det är klimatet som har verkligen bråttom. Vi vill ju inte att vi ska göra det långsammare utan snarare snabbare. Och då måste vi sätta oss ner och säga, men hur gör vi det? På vilket sätt? Vad behöver det innebära? Vem gör vad? Och vad måste då staten och andra gå in med för att se till att det här att hända? Men vi måste ju ha en bild om vart vi ska. Och där inte känns som att vi har så mycket alternativ när det gäller en del av grejerna. Utan antingen ska vi göra det eller ska vi inte göra det. Men om vi inte gör det så väljer vi en helt annan väg. Får jag hoppa innan en svark kommer? För det var det jag menade med slutet på början. Alltså att det är så mycket som är uppkastat nu. Så nu har vi chansen att få struktur på detta. Sverker, du nämnde, Birgitta nämnde det framtidslandet. Så det är inte mer rätt att du får sista ordet nu. Jag tänker på ett par saker. Dels tänker jag på den fascinerande beskrivningen som Niklas gav. Jag tror att det är dags att gå nu. Precis därför att vi har passerat slutet på början. Utan vi går in i nästa skede. Mm. Då måste vi bryta ner din story också till delar. Förstå vad de här delarna innebär. Titta på dem var för sig. Och då upptäcker man liksom friktionspunkter och saker man vill reflektera vidare över. Annars blir det liksom ingen riktig diskussion. Det blir bara vision. Liksom. Mm. Och det måste vi göra. Forskning är jätteviktigt för att upprätthålla det här. Att det finns de här årliga konferenserna som ni har, mötesplatser och så, återföra erfarenhet. Det startar nu forskningsprojekt. Jag sitter i Riksbanksfondens styrelse. Vi har just finansierat ett stort program. Det borde komma igång flera forskningsprogram av typ följeforskningskaraktär. Det behöver inte betyda att det är längre tid, men att man tillför kvalificerad information. Hämta in information från andra delar av världen också. Och sen förstås min bok som kommer ut. Så, och informationsåterföring från 40 år gammal forskning. Ja. Jag kan med Sverker har ett bokbord där uppe när han kommer att signera böcker och ni får 10% rabatt. Nej, vi tackar panelen med en applåd. Och jag och ingen annan heller ska försöka se på att summera den här eftermiddagskvällen, men jag kan konstatera att vi har fått många intryck. Vi tackar ni som hade förberett inlägg till den här paneldiskussionen. Jag tror vi har fått mycket att fundera på och mycket ny kunskap också om olika dimensioner av den här gröna omställningen som vi från det här perspektivet kanske ser som bara lite abstraktion. Och läser man Sverkers epilog som jag har kunnat göra, så nämnde han där att det finns att kraven på att det finns, man kan tillåta sig att vara lite luftigare i synen på framtiden. Det är en lärdom som Sverker meddelar. Men vad vi har diskuterat, man får inte vara hur luftig som helst när man tittar på det framåt. Vi tackar Ivar Nord som jag får personifiera just nu. Vi tackar för att vi har fått här. Vi tackar er som har varit här och lyssnat. Och vi tackar alla er som har följt oss på webben. Och det finns många, många fina IVA-evenemang i framtiden. Så välkomna tillbaka. Tack ska ni ha. Nu är det mingel.